Jaha, då återupptar vi kammarens sammanträde och återupptar också den debatt som hade inletts om miljö- och jordbruksutskottets betänkande nummer 9, naturvård och biologisk mångfald. Nästa talare är här anmäld Magnus Manhammar, Socialdemokraterna, för anförande. Varsågod. Jag får be ledamöter att vara så pass tysta så att ingen känner att man måste avvakta med sitt anförande. Varsågod, Magnus Manhammar. Tack, talman. Det finns ingen skräckfilm som kan vara otäckare än om det skulle göras en film om den sjätte massutrotningen. Skräckfilmsregissörerna hade inte kunnat hitta en mer fasansfull berättelse att göra en film på. Och det hemskaste av allt, det är att det inte är film, utan det händer här och nu. Det är en dokumentär som pågår här utanför riksdagens fönster. En efter en försvinner djur och växtarter från jordens yta. Tusentals, ja, hundratusentals. Ja, faktiskt enligt den senaste forskningen, till och med miljarder arter är redan utrotade och för alltid försvunna. Och just nu är ännu fler hotade. Forskarna kallar det här för en biologisk utplåning och säger att det är en skrämmande attack mot själva fundamentet av vår mänskliga civilisation. Talman, den sjätte massutrotningen av arter går rekordsnabbt. Hela 3/4 av alla arter på jorden riskerar att försvinna. Och den här gången är det människan som är orsaken till massdöden. En massdöd som hotar vår egen existens. Det är första gången ett massutdöende orsakas av en enskild art, människan i det här fallet, och inte av naturliga processer. Det förra utdöendet drabbade dinosaurierna då en meteorit slog ner för cirka 65 miljoner år sedan. Nu dör djur och växtliv på grund av oss, bland annat på grund av giftiga föroreningar och på grund av klimatförändringarna. Men den absolut främsta orsaken är människans ständigt ökande och massiva exploatering av vår planet. Människan och våra tamdjur har tagit över planeten. Tillsammans utgör vi 95% av världens biomassa för ryggradsdjur. Vilda djur, som tidigare var en väldigt stor del, den absolut största delen, som älgar, lejon, pingviner och andra vilda djur, de står endast för 5% idag. Och de minskar väldigt snabbt i antal. Talman, vi står vid ett vägskäl i planetens och mänsklighetens historia. Vårt sätt att leva slår sönder ekosystem och det utrotar arter i en rasande takt. Mänskligheten har inte varit med om det här tidigare och ingen vet exakt hur ekosystemen kommer påverkas. Det enda vi vet är att ekosystemen kommer påverkas. Vi vet också att vi människor är helt beroende av att vi har friska ekosystem och att de fungerar för att vi ska kunna överleva. Det låter väldigt hemskt det här och det är också väldigt hemskt. Det är oerhört allvarligt. Det händer i Sverige och det händer runt om i världen. Men det finns fortfarande tid att vända den här utvecklingen. Det finns fortfarande tid att göra det här, även om tiden faktiskt nu börjar bli knapp. Planeten behöver vår hjälp och mänskligheten behöver sin egen hjälp. Tillsammans kan vi vända det här. Men ska vi lyckas vända det så måste vi börja värna den biologiska mångfalden på ett oerhört mycket större allvar än vad vi hittills har gjort. Här i Sverige finns ungefär 4000 rödlistade arter, det vill säga hotade arter. De främsta hoten mot de här rödlistade arternas existens är skogsavverkning och igenväxning av miljöområden. Det intensiva skogsbruket med kalhyggen som dominerande metod och igenväxning av öppna landskap med ängar och hagar gör att många arter får allt svårare att överleva, får allt svårare att klara sig. Men när våra naturskogar får leva, då sjuder det av liv. Här finns det ofta olika sorters träd som sida vid sida står med döda träd som får finnas kvar. Träd som på det sättet blir en förutsättning för många svampar, lavar, mossor och insekter och även vissa fåglar som behöver det för att kunna överleva. Men när skogen avverkas och ersätts av trädodlingar där i princip
endast en sorts träd växer, är det många växt- och djurarter som inte klarar sig. Talman, även odlingslandskapen är viktiga för biologisk mångfald. Få platser har ett så rikt växt- och djurliv som ett varierande odlingslandskap. Betande djur håller landskapet öppet och olika grödor kan odlas växelvis på åkrarna. Åkerholmar och stenmurar och våtmarker blir boplatser åt en mångfald av insekter och djur. Men det industriella jordbruket, även här i Sverige, tar över allt mer av det som tidigare varit varierande och traditionellt jordbruk. Och när det tas över så utarmas åkrarna och biologisk mångfald minskar i kapp med att kemiska bekämpningsmedel, konstgödsel och endast en typ av grödor används. Talman, för att kunna stoppa den här massutrotningen så måste vi skydda en mycket större del av både Sveriges natur men också världens natur. Vi måste ställa om till ett hållbart samhälle, en hållbar industri, ett hållbart jord- och skogsbruk och ett hållbart fiske. Här i Sverige måste vi fortsätta öka skyddet av land och av havet. Vi har under den senaste mandatperioden gjort ett enastående jobb kring detta och det måste även fortsätta. Mer skog behöver skyddas, men det behöver göras också i nära samarbete med skogsägarna. Och ingen skogsägare ska behöva sväva i ovisshet eller inte bli kompenserad för den skog som ska skyddas. Våra hav måste också skyddas i mycket större utsträckning. Idag är stora delar av våra fiskbestånd överfiskade. Och flera bestånd här i och kring Sverige har redan försvunnit helt eller riskerar total kollaps. Det är fullständigt orimligt att vi som människor och vi som politiker på många sätt faktiskt står vid sidan och ser på när det här händer. Vi måste ta i med hårdhandskarna och se till att det här stoppas. En rimlig hållning när det gäller havet är att diskutera och driva framöver att öka antalet skyddade områden. Till exempel skulle man till 2030, alltså år 2030, kunna se till att skydda kanske 30% av havsområdena och se till att de 30% av de skyddade områdena faktiskt också blir helt fredade för fiske. Idag tror vi att skyddade områden är fredade för fiske. Det är de sällan. Fredade för fiske behöver vi områden som är också. Ja, fisken och haven måste räddas och det måste de göras inom kort. Annars kommer det varken finnas någon fisk kvar eller för den delen något fiske. Vi måste ställa om till ett hållbart fiske och det ska inte bara fiskarna göra själva. Och då menar jag inte fiskarna som simmar utan fiskarna som fiskar fisken helt enkelt. Och från den sidan så behöver staten faktiskt kraftfullt på ett helt annat sätt än vad vi gjort hittills gå in och stötta fiskenäringen för en omställning till hållbarhet. Det är ingenting som näringen ska behöva göra själva, utan någonting som de ska kunna få ett stöd i. Samtidigt måste vi också minska utsläppen av växthusgaser. Klimatförändringarna och temperaturökningarna orsakar i sig också en förstörelse av många livsmiljöer. Klimatet och biologisk mångfald är starkt sammanknutet. Klimatpolitiska rådet visar att vi måste växla upp avsvärt då det gäller politiken för att rädda klimatet. Låt oss tillsammans se till att börja leva upp till det de vill. Slutligen måste vi också ha en stark politik för att hålla de oexploaterade floderna och älvarna fortsatt fritt strömmande. Och på alla de platser där det idag finns kraftverk behöver vi se till att politiken och kraftverken gemensamt fortsätter att skapa förutsättningar för en rejäl utbyggnad av fiskvagningsleder och fisktrappor. Talman, även om det fortfarande är möjligt att göra något åt massdöden så ska vi vara ärliga. Utsikterna ser tyvärr inte så goda ut. Inte om vi inte gör något rejält drastiskt från mänsklighetens sida. Därför måste vi nu dra i handbromsen, ställa om samhället och politiken till hållbarhet och ta det ansvar väljarna har gett oss. Klimatet, mänskligheten och vår planet måste räddas. Det finns inget annat alternativ. Inget annat borde gå före. Tack för ordet. Och tack för det. Tack för det. Då går ordet framförande till Betty Malmberg, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Moderaterna står bakom alla sina reservationer i betänkandet, men för tids vinnande yrkar jag bifall på reservation 6.
För ungefär 15 år sedan antog riksdagen 16 miljökvalitetsmål. Varje år följs läget för de här upp. Men emellanåt gör Naturvårdsverket också en fördjupad analys av målen. Och den senaste redovisades i januari. Och dessvärre ser väl inte utvecklingen så där jättegod ut för flera av målen. Men trots det menar Naturvårdsverket att de mål som bör prioriteras nu, det är klimatet och det är utarmningen av biologisk mångfald. I sin rapport framhåller de också att Sveriges miljöutmaningar till stor del är gränsöverskridande och att det därför är viktigt att vi jobbar internationellt med de här frågorna. Inte så förvånande kan hända, men slutsatserna rimmar mycket väl med Moderaternas synsätt och de prioriteringar vi har gjort. Vi menar att klimatåtgärder ska vara kostnadseffektiva och göra där de ger mest utsläppsminskning för pengarna. På samma sätt måste arbetet med biologisk mångfald hanteras internationellt, gärna med Sverige som pådrivare. Och det här ska ju inte då uppfattas som att vi inte tänker göra vår hemläxa här hemma. Men vi bedömer att det internationella samarbetet är mycket viktigt i de här frågorna. Och just miljö och klimat är dessutom en av våra tre sakpolitiska prioriteringar inför valet den 26 maj. Men med hänvisning till det jag just sa så innebär det ju också att vi måste ta till oss om EU eventuellt kritiserar oss. Och det gäller bland annat frågan om invasiva arter som regeringen nyligen kritiserades för att ha försummat. Vi hade tydligen struntat i att rapportera vilka invasiva arter som har etablerats i vårt land och framförallt då låtit bli att bekämpa dem. Och det här är något som kan få allvarliga konsekvenser, för invasiva arter saknar naturliga fiender hos oss. Fru talman, då det gäller biologisk mångfald så vill jag också nämna den målkonflikt som har uppstått mellan miljö och äganderätt. Det har ju blivit särskilt tydligt när det gäller skogen, där artskyddsförordningen har implementerats utan hänsyn till skogsproduktion och ett produktivt skogsbruk. Och det här har ju då fått till följd att markägare i praktiken har förlagts med avverkningsförbud utan att staten har varit beredd att kompensera dem. Ni har säkert hört talas om rättsprocesser där bombmurklor och lavskrikor har stoppat avverkning. Men det finns andra märkliga exempel där den privata grundlagsskyddade äganderätten har satts ur spel. Och det här är varken hållbart eller rättssäkert och inger inte förtroende för statens agerande. Det är också så att en majoritet i riksdagen har tidigare uppmanat regeringen att både se över artskyddsförordningen och nyckelbiotopsinventeringen. Vi menar att det måste säkerställas att de är tillämpbara, effektiva och rättssäkra. Men hittills har regeringen inte brytt sig om det här. För bara några månader sedan fick vi till och med utstå skarp kritik från regeringens företrädare då vi såg till att pausa nyckelbiotopinventeringen. Men idag, efter januariöverenskommelsen, så är ljudet ett annat och det välkomnar vi. Vi välkomnar också att vårt förslag om att se över och stärka äganderätten ska verkställas. En annan problematik som påverkar den biologiska mångfalden är vad som händer i haven, där vi idag kan konstatera en stor ökning av antalet sälar och skarvar. De här arterna rubbar för närvarande balansen i ekosystemen och de har därmed också fått en betydande påverkan på fiskebestånden och därmed yrkesfisket. Enligt Havs- och vattenmyndigheten så motsvarade bara sälens skador drygt 33 miljoner kronor per år för yrkesfisket. Och den siffran härrör 5 år tillbaka i tiden. Tekniska innovationer för att skydda fiskeredskapen har kommit på plats. Men dessvärre har de varit otillräckliga. Idag kan skyddsjakt tillåtas, men reglerna för skyddsjakten upplevs vara både krångliga och omständliga, varför kvoterna sällan fylls. Samtidigt vet vi att sälpopulationerna har nått det man kallar för gynnsam bevarandestatus och därmed skulle kunna förvaltas på ett mer systematiskt sätt. Detsamma gäller för mellanskarven. Ett exempel från mitt hemlän är sjön Roxen där tjuvfiskaren
mellanskarven i det här läget, trivs alldeles för bra och har blivit ett svårt skadedjur. Vid sjön har det räknats in bortåt 6 000 skarvar under en 100-dagars period. Och skarven har gått hårt åt fiskebestånden, och det är inte så konstigt. Den äter nämligen ett halvt kilo fisk om dagen. Och när fiskevårdsområdena då sätter ut gösyngel och för att försöka vidmakthålla en status för fiskebestånden, så är skarven där och äter. Skyddsjakten är beviljad, men på samma sätt så säger fiskevårdsområdet att det är alldeles för krångliga regler som råder när det kommer till skyddsjakt. I det här betänkandet lyfts även frågorna om förvaltning av björn, varg, järv och lo. Närvaron av de här djuren kan ju upplevas oroväckande för många. Och det är något som blir särskilt påtagligt i de områden där vi ser också att rovdjursstammarna växer. Och med tanke på de upplevda rädslor och de angrepp som sker mot sällskapsdjur och tamboskap, så är det särskilt viktigt att acceptansen bland både lokalbefolkningen och lokala djurhållare, att den verkligen finns och är etablerad. Förvaltningen av de här rovdjuren bör därför hanteras lokalt i så stor utsträckning som möjligt, men också genom att mer görs för att förhindra risker med eventuella angrepp. Som ni märker ingår det väldigt många olika frågeställningar i det här betänkandet. För nu kommer jag in på strandskyddet, och det har också då varit en återkommande fråga de senaste åren. Här har man gjort ändringar för att öka flexibiliteten i tillståndshanteringen. Men lika fullt så är det fortfarande svårt för enskilda markägare och kommuner att få bygga i attraktiva vattennära områden. Vi moderater menar att strandskyddet måste reformeras från grunden en gång till, och tänker att strandskyddet till skillnad från idag ska gälla marken och natur där det anses som viktigast, samtidigt som de generella markrestriktionerna lättas. Vi tror att vårt omvända perspektiv kan vara en lösning för att landsbygdskommuner faktiskt ska kunna bygga mer vattennära och på så sätt locka till sig nya invånare. Med tanke på de utmaningar som världen står inför, då det gäller att kunna föda allt fler, att ersätta fossil energi, att öka växternas tålighet mot torka eller vattenmättad jord, så behöver vi också bli duktigare på snabb växtförädling. Gentekniken ger de här möjligheterna, men eftersom olika metoder för växtförädling, även om de leder till samma resultat, bedöms olika enligt lagen, så innebär det att vi tappar tid. Med försiktighetsprincipen som grund så måste genteknik idag ändå anses mogen att också användas kommersiellt. Och det här har en majoritet i miljö- och jordbruksutskottet uttalat och menar att lagstiftningen om genteknik bör moderniseras och göra teknikneutral. Slutligen, fru talman. Jag inledde mitt anförande med att berätta om Naturvårdsverkets utvärdering av miljömålen och deras uppmaning att vi ska prioritera klimat och biologisk mångfald. Samtidigt har jag i mitt anförande gett exempel på målkonflikter som uppstår i verksamheten och i samhället. Och det här är också något som Naturvårdsverket har iakttagit och insett. Och de föreslår därför olika åtgärder för att vi ska bli mer lyckosamma i vårt arbete. Bland annat tar de upp samhällsekonomiska konsekvensanalyser, men också analyser av incitament och styrmedel så att vi får ett långsiktigt och hållbart skogsbruk. Moderaterna bedömer att det här vore värdefullt, och vi ser fram emot förslag på de här områdena. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Runar Filper, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, fru talman. Vi debatterar naturvård och biologisk mångfald här ikväll. Vi i Sverigedemokraterna står självfallet bakom alla våra reservationer. Men för tids vinnande yrkar jag bifall endast till reservation 5
övergångszoner mellan skogs- och jordbruksmark. Och reservation 14, allmän jakt på skarv. Frågor om naturvård och biologisk mångfald, det berör som sagt många områden. Men jag kommer i mitt anförande främst att lägga fokus på frågor kring artskyddsförordningen och till det kopplade artdatabanken och rödlistan. Sverigedemokraterna ansluter sig mer än gärna till det som vill främja biologisk mångfald inom Sveriges gränser. Och innan vi börjar orienteras här i denna terräng så kan det vara bra att skaffa sig en liten ordentlig karta. Hur det ser ut egentligen. Den svenska rödlistans senaste utgåva från 2015 listar 1193 skogslevande arter som hotade. Detta missförstås ofta och inte sällan medvetet som att det skulle vara hotade av skogsbruket. Vad som i första hand menas är att arter är mycket ovanliga och ibland att de dessutom är missgynnade utom människans brukande av naturen. Rödlistan är ett bra instrument, absolut, för att på ett organiserat sätt hålla ordning på ovanliga arter. Det är jättebra. Men det ger inte automatiskt någon rättvisande bild av risken för utdöende. Varje fall måste såklart bedömas enskilt och noga. Runt 1970 började dagens storskaliga skogsbruk få allmänt genomslag i Sverige. Under 70-talet användes mycket stora maskiner i skogsbruket. Och av olika skäl användes det till att under kort tid ta ut mycket stora hyggen. Vilket också kritiserades synnerligen aktivt i media en gång i tiden. Och det storskaliga skogsbruket det leder till utdöenden. Om det storskaliga skogsbruket leder till utdöenden skulle detta rimligen ha varit mest synligt under och strax efter den här perioden, ska sägas. Under hand har nämligen den årliga slutavverkningsarealen minskat. Och de enskilda hyggena har blivit mycket mindre än vad det var en gång i tiden. Dessutom har de så kallade vardagshänsynen öka, som bland annat innebär att enskilda träd, grupper av träd och törre träd lämnas. Dessutom har arealerna formellt och frivilligt skyddat skog öka kraftigt. Artdatabanken vid SLU, som är ansvariga för rödlistan, klasser ändå som sagt 1193 skogsarter som hotade. Det finns goda skäl att jämföra ett antal med hur många skogsarter som faktiskt dött ut i Sverige efter 1970, när skogsbruket kan sägas ha gått över i en mer intensiv fas i stora delar av landet. Det är 8 arter. Ingen av dessa arter har dött ut globalt. Vilka är då dessa 8 arter? Ja, det är svart stork. Dacne rufifrons, det är en skalbagg av ingen väst. Mellanspett, praktgrusmössa, förgyllt metallfly, tryfjäril, hedbollsmössa och trapetstecknat jordfly. Ingen utav dessa 8 arter är globalt utdöd. De flesta finns i nöt eller några av våra grannländer. De flesta av de 8 arterna var tidigare endast känd i ett ytterligt litet antal i Sverige. Av de 8 arterna levde 4 i Skåne och hela 6 stycken huvudsakligen i landets sydligaste och sydöstligaste delar. Detta indikerar starkt att arterna över tid ambulerar över Sveriges södra och sydöstra gränser, vilket också beskrivs i flera av rödlistans artbeskrivningar. Av de 8 arterna kan bara försvinnandet av 3 stycken i någon mån knytas till skogsbruket. Där avverkning av boträd samt ersättande av lövskog och död ved med barrskog förefaller ha haft betydelse. Idag görs omfattande ansträngningar inom skogsbruket för att förbättra dessa betingelser. Det finns ingen ökning av antalet skogslevande arter som försvinner ur Sverige. Efter 1970 har antalet snarast sjönk. Min avsikt är absolut inte att reducera biologisk mångfald till en icke-fråga. Det är jätteviktigt såklart. Det vet vi alla här. Tvärtom emotser vi en konstruktiv debatt i denna fråga och även verkningsfulla åtgärder. Vi i Sverigedemokraterna tror dock inte att lösningar ligger i och kringskär möjligheterna till jord- och skogsbruk i Sverige. Tvärtom finner vi många arter på hyggen, i beståndsgränder och i gränslandet mellan jord- och skogsbruk.
En viktig åtgärd är således att underlätta för svenska lantbrukare att hålla igång sin verksamhet i hela landet. Om ingen köper svenskt nötkött kommer exempelvis betesmark och hagor att växa igen. Och det gynnar inte den biologiska mångfalden. Vi har alltså en läxa att göra. Kämp håller för det svenska skogsbruket och lantbruket helt enkelt. Jag kan i förbifarten nämna förslag om sänkt skatt på diesel och betesersättning för betande kor som vi i Sverigedemokraterna här har lagt ett flertal år efter varann här. Fru talman, fisk är en resurs som ska utnyttjas i harmoni med vad beståndna långsiktigt tål givetvis. Skogen ska skötas och viltstammarna förvaltas. Så här inför EU-valet som vi har framför oss här den 26 maj kan det heller inte nog understrykas att jakt och viltförvaltning måste förbli en nationell angelägenhet, vilket vi självklart även kommer att driva i EU-parlamentet. Och det är inte så märkligt egentligen. Kunskapen om djur och natur finns inte i första hand hos tjänstemän i Bryssel. Där råder uppfattningen att en lösning, ett direktiv, kan vara tillämpbart i hel unionen. Det anser vi i Sverigedemokraterna helt felaktigt. Kunskapen om djur och natur i mitt landskap Värmland, det finns naturligtvis i Värmland. Och likadant kunskapen om djur och natur i Skåne, det finns såklart bäst kunskap om det i Skåne. Vi vill alltså flytta beslutanderätten närmare de områden som berörs. Allra helst till de områden som berörs. Inte i motsatt riktning. Jag påminner om att Sverige hade en väl fungerande viltförvaltning redan före EU-inträde. Det betyder alltså inte att allt är frid och fröjd. Fru talman, vi har idag ett bestånd av sälar som har vuxit utom all kontroll, vilket är till stor skada för fisket i Östersjön. Då kan det vara passande att påminna om miljö- och jordbruksutskottets tillkännagivande här för att införa licensjakt på säl. Vi i Sverigedemokraterna anser att frågan om biologisk mångfald bör hållas levande och även prioriteras av exempelvis Naturvårdsverket och lokala institutioner. Vi anser också att skogsbruket vilket har nämnts i detta anförande, ska bedrivas med hänsyn till biologisk mångfald. Det innebär dock inte att skogsbruket kan kringskäras på vilka grunder som helst. Som jag förhoppningsvis har klargjort här så är förbud mot avverkning av barrskog ett extremt ineffektivt och i många fall helt verkningslöst sätt att skydda hotade arter. Ett mycket bättre sätt är troligen att vårda lövskog i södra Sverige, vilket också sker, och det är bra. Arbetet för biologisk mångfald måste också föras parallellt med en strävan efter en landsbygd där även människa är närvarande och upprätthåller kunskapen om naturen. Jag skulle vilja säga att dessa frågor, de hör ihop. Tack för ordet, fru talman. Tack för det. Då går ordet härnäst till Jens Holm, Vänsterpartiet, för anförande. Varsågod. Fru talman, tillståndet för den biologiska mångfalden i Sverige och i resten av världen är minst sagt mycket kritiskt. Enligt en tysk forskarrapport som kom för ett par år sedan, där man hade tittat följt insekters utveckling i ett stort antal naturreservat, så kunde man konstatera att 75% av de insekterna hade försvunnit från de områdena. En ekologisk katastrof, så sammanfattade de tyska forskarna sina resultat. Och man konstaterade att utvecklingen har varit likartad i en stor del av världens andra länder. Och hur ser det ut då för den biologiska mångfalden i Sverige?
Precis som Betty Malmberg från Moderaterna var inne på tidigare så kan man ju titta på Naturvårdsverkets så kallade fördjupade utvärdering av miljömålen. Och vi har ju ett miljömål som heter ett rikt djur och växtliv. Och vi kan konstatera att det miljömålet kommer inte att nås och inte heller 14 av de 16 miljömålen som finns. Man konstaterar att hälften av de svenska arterna som man följer inom EU:s habitatdirektiv är mycket utsatta. Naturvårdsverket konstaterar att vi idag har ett skogsbruk som prioriterar ensidigt produktion på den biologiska mångfaldens bekostnad. Man konstaterar att vi har ett jordbruk med monokulturer och där den största delen av djuren inte går utomhus och betar, bökar och pickar i marken och bidrar till den biologiska mångfalden, utan att man står instängda i stall. Naturvårdsverket konstaterar också att fysisk exploatering, anläggande av vägar, industrier, urbana centra etc. väldigt sällan tar tillräcklig hänsyn till biologisk mångfald. Och ovanpå allt det här så har vi den pågående klimatförändringen som riskerar att förvärra och skynda på utarmningen av den biologiska mångfalden. Ja, dessutom en biologisk utarmning som sällan syns, som också Naturvårdsverket ger ett stort utrymme, är utarmningen av biologisk mångfald inom våra marina områden, där fiske är en väldigt viktig orsak till utarmningen, men även utsläpp till sjö och till havs. Det här måste vi självklart se till att komma till rätta med. Och jag förväntar mig att alla partier i den här debatten presenterar konkreta åtgärder, och vi har hört några förslag. Men till exempel då till Betty Malmberg så vill jag säga att till skillnad från Moderaterna så tycker vi i Vänsterpartiet att vi kraftigt måste höja anslagen till biologisk mångfald och till att bekämpa klimatförändringen. Då håller det inte att rösta igenom en budget tillsammans med Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna som halverar anslagen för biologisk mångfald och klimatinvesteringar. Vi behöver också ha en skogspolitik som i grunden läggs om, där vi tar mycket större hänsyn till miljön, där vi får ett annat bruk av skogen, där vi till exempel tillämpar det som brukar kallas för kontinuitetsskogsbruk och främjar det, som innebär att man hugger inte ner alla träd i form av ett kalhygge, utan man tar mer plockvis de träd som är lämpade, och att man tar ner träd successivt istället och låter en stor del av skogen få finnas kvar. Vi behöver också ett jordbruk som i mycket större utsträckning främjar biologisk mångfald, där vi bevarar våtmarker, där djuren verkligen får gå ute och göra nytta för den biologiska mångfalden i form av betesdjur, grisar som bökar i marken, fåglar som pickar på marken och så vidare. Och vi behöver också begränsa antalet miljögifter som finns i jordbruket. Igår var det väldigt glädjande att höra utslaget från Mark- och miljödomstolen, där man sätter stopp för användningen av neonikotinoider. Och man konstaterar att värna bina och värna den biologiska mångfalden, ja, det väger tyngre i det här sammanhanget. Vi behöver en fysisk planering som tar större miljöhänsyn. Det borde vara lättare att stoppa externa köpcentra, bygget av nya motorvägar. Jag behöver egentligen ett nytt köpcentra och är inte färdigbyggt med motorvägar. Jo, vi i Vänsterpartiet tycker att här kan man mycket tydligare vikta upp den biologiska mångfalden. Och
Självklart så måste också skyddet för den marina mångfalden stärkas. Och det här är ett område som är väldigt kritiskt. Det som sker under vattenytan är ju sånt som tyvärr vi inte lägger så mycket märke till. Men det är precis som Naturvårdsverket konstaterar i sin fördjupade granskning att situationen är väldigt kritisk. Och jag välkomnar att regeringen tidigare har tillskjutit rätt stora summor pengar på det här området så att mer marina reservat har kunnat bildas under den tidigare mandatperioden. Men det är också viktigt att vi stärker kvaliteten i de här marina reservaten. Det är inte så mycket värt ifall att man till exempel kan få bedriva bottentrålning i ett marint reservat. Och det sker idag i ungefär hälften av de marina reservaten som vi har idag. Även om vi nu skyddar ungefär 13% av de marina områdena så behöver vi skydda mer, och vi i Vänsterpartiet vill ha en plan för skydd av minst 20% av de marina områdena. Och vi behöver också stärka kvaliteten på de här skydden genom till exempel att stoppa skadliga fiskemetoder som bottentrålning. De marina reservaten behöver också i större utsträckning ingå i ett större sammanhängande nätverk av marina reservat så att de tillsammans kan stärka varandra. Med anledning av det vill jag passa på att yrka bifall till vår reservation 37. Jag vill också yrka bifall till reservation 9 som rör en helt annan sak, men nu var det sagt. Magnus Manhammar, Socialdemokraterna, var inne på något väldigt viktigt då han talade om tidigare massutdöenden av arter. Det är egentligen processer som har skett under hundratals miljoner av år. Och då har vi sett den första, vi har sett den andra, tredje, fjärde och femte massutdöendet av arter. Då har det handlat om nedslag av meteoriter, klimatförändringar och andra relativt långsamma, vad ska vi säga, naturliga processer som har slagit ut en stor del av de då levande arterna. Men precis som Manhammar var inne på så är den stora skillnaden nu i det så kallade sjätte massutdöendet av arter, så är det vi människan som är orsaken till artutplåning. Och om det är vi människan som har försatt oss i det här problemet så kan vi självklart också lösa det. Därför behövs det ett politiskt ledarskap i frågan om att stärka den biologiska mångfalden. Vi behöver helt enkelt skydda vår natur bättre. Vi kan fortsätta att bruka jord och skog, men vi måste göra det på ett mycket hållbarare sätt. Och ytterst så är naturen, den biologiska mångfalden, som får sätta gränserna för vad vi helt enkelt kan göra. Och självklart så måste vi drastiskt minska våra utsläpp av växthusgaser som förvärrar och spär på massutdöendet av arter. Allt det kan vi göra. Fru talman, det går om vi vill. Låt oss göra det. Tack. Tack för det. Och på anförandet har replik begärt som Betty Malmberg, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, tack för ditt anförande, Jens Holm. Jag tycker det var intressant att lyssna till. Och det finns också några saker där, frågeställningar där vi har samsyn. Ett av dem handlar om det politiska ledarskapet. Finns inte det på plats så når vi heller inte de förutsättningar, de mål som vi också måste nå. Det jag däremot blev lite beklämd över, det var avsaknaden av framtidstro hos Jens Holm.
När Naturvårdsverket går igenom sina slutsatser kring miljömålen så är det precis som jag sa i mitt anförande att det de kommer fram till det är att man måste förbättra styrningen och då måste man hitta styrmedel för att också lyckas med detta. Och de lägger förslag på områden som handlar bland annat om det här som jag nämnde med samhällsekonomiska utredningar. Men också analyser och incitament för att få en hållbar skogspolitik. Det hade varit intressant att höra Jens Holms kommentar kring det. En sak jag annars tycker också var bra det är att Jens Holm talar om att kvalitet är viktigare än kvantitet. Det visar bland annat Riksrevisionens rapport nyligen om skogen. Där man faktiskt har sett att med de skogsprogram som idag har varit aktuella har man sett att de arealer som avsätts för och kommer i fråga då för olika subventioner eller ersättningar är sämre både när det kommer till arter och till innehåll och även areal. Jag ser att tiden löper här och jag kommer att återkomma till mina kommentarer angående budgeten. Men jag vill också höra om jag kan få en kommentar av Jens Holm kring frågeställningen att om vi ska gynna klimatet så handlar det ju också om att vi faktiskt brukar skogen. Det är då vi binder koldioxid. Tack för det. Jens Holm, varsågod. Ja, fru talman. Det var flera viktiga frågor här från Bette Malmberg. Jag börjar med kvalitet. Så vill ju vi i Vänsterpartiet lite förenklat. Vi vill både ha bättre kvalitet men vi vill också ha en ökad kvantitet. Alltså vi vill ha ökat skydd, större arealer med skydd både på land och till havs. Men vi vill också att det skyddet ska vara bättre. Det ska vara mer representativt. Det ska vara större sammanhängande områden till exempel. Och då tänker jag på en sån sak som nyckelbiotopsinventeringar. Att det är ju väldigt viktigt att vi har myndigheter som kan gå igenom och ta reda på vad det finns ute i våra skogar. Vilka till exempel hotade arter som finns på olika platser. Ska man ha reservat av hög kvalitet och ska man veta vilka områden som man bäst behöver skydda, ja, då måste vi just göra sådana inventeringar. Men det har ju tyvärr Moderaterna drivit på att det ska stoppas. Och jag tycker också att det finns en problematik med de så kallade frivilliga avsättningarna som görs. Där om jag förstått Moderaternas politik rätt så tycker Moderaterna att det är väldigt bra med frivilliga avsättningar. Det tycker jag också kan vara bra. Men ett väldigt stort problem är ju att man kan ha en frivillig avsättning ett år och sen kan det nästa år bytas mot ett annat skyddat område och sen det tredje året så byts det mot ett fjärde eller femte skyddat område. Alltså det finns ingen långsiktighet och kontinuitet i de frivilliga avsättningarna. Varför vill Moderaterna lägga så mycket vikt vid det? Och jag diskuterar Betty jättegärna budgetfrågor. Min huvudfråga till Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna är hur ska man kunna göra mer med mindre? Om man halverar anslagen inom utgiftsområde 20 på biologisk mångfald och lokala klimatinvesteringar, tror man då på fullaste allvar att man kan få bättre biologisk mångfald och att man kan minska utsläppen snabbare? Tack för det. Betty Malmberg, varsågod. Tack, fru talman. Ja, låt mig börja med budgeten. För det är också viktigt att den faktiskt blir rätt återgiven. Det stämmer att budgeten är lägre än den valbudget som regeringen presenterade. Men å andra sidan ligger den 2 miljarder kronor över den budget som regeringen presenterade för år 2016. Och det är faktiskt den näst högsta budgeten som lades under den socialdemokratiska och miljöpartistiska regeringen. Det vi också är ute efter, precis det Naturvårdsverket är ute efter, handlar om att det måste vara effektivitet i åtgärderna. Vi har därför lagt 1 miljard kronor mer i klimatbistånd än vad andra partier har gjort. Det är också därför att, som Jens Holm mycket väl vet, så stannar inte klimatgaserna som vi är bekymrade över vid landsgränser. Det vi också såg var att
När Konjunkturinstitutet går igenom de åtgärder som regeringen hade gjort så visade det sig att 7 av 8 åtgärder bedömdes ineffektiva. Man menade på att de hade gjorts i alla fall och därför landade fel i den typen av i den budget som fanns. Vi har också lagt 1 miljard kronor mer till de gröna näringarna. För det är i de gröna näringarna där vi också kan se till att hjälpa klimatet. Det är där vi binder koldioxiden och det är viktigt. Och det är därför vi har satsat mycket på just klimatbudget. Men också för havet, där vi bland annat tar upp också läkemedelsrening. Nyckelbiotopsinventeringarna är, vi är inte mot inventeringar, men den rättsosäkerhet som den struktur har fört med sig, där alltså en markägare helt enkelt har känt att man kan inte ens få avsalu för sina produkter, det har inte vi sett hållbart. Tack. Och därför måste den bedömas på ett annat sätt. Det upplever Tack. Vi nu att regeringen har tagit till sig. Tack. Slutreplik, Jens Holm, varsågod. Ja, fru talman, jag tycker ärligt talat att Betty Malmberg jämför lite äpplen och päron här när vi pratar om budgeten. Men det som är helt uppenbart, det är ju att det är nästintill en halvering av vad det gäller neddragningarna på området för biologisk mångfald och för lokala klimatinvesteringar, alltså det som kallas för klimatklivet inom utgiftsområde 20. Det är bara att lyssna på Naturvårdsverkets chef som väldigt bekymrat har lagt ut texten och vet inte hur man ska kunna hålla en sån hög profil på det här området som man har gjort tidigare när man får så mycket mindre pengar ifrån Betty Malmbergs parti med stöd av Sverigedemokraterna. Det är ju inte så, Betty Malmberg, att ni har ett klimatbistånd. Det är helt fel. Det som ni gör i er budget, det är att ni lägger 1 miljard extra till uppköp av billiga och osäkra utsläppskrediter i andra länder. Det är inte ett klimatbistånd, utan tvärtom. Det är de länderna som hjälper oss att minska våra utsläpp. Eftersom när ni köper upp de där osäkra krediterna så kan man då tillgodoräkna det som om det hade varit utsläppsminskningar här i Sverige. Och det här sågas ju av hela den globala miljörörelsen. Mängder med experter som har sagt att det här är inte additionella minskningar. Det är därför jag säger att det är väldigt osäkra utsläppskrediter. Trots allt det här så välkomnar jag ändå anslaget från Betty Malmberg. Moderaterna säger att man vill prioritera miljöfrågorna och klimatfrågorna i synnerhet mer i framtiden. Det välkomnar jag. Men om man ska vara trovärdiga i de frågorna så måste man kunna anslå mer pengar. Man måste också ibland säga att här måste faktiskt miljön överordnas produktionen. Exempelvis när vi pratar om den form av skogsbruk som vi har idag. Där tycker jag inte att Moderaterna är, men vem vet, efter den här debatten så kanske har hänt något. Tack så mycket. Tack för det, och då var det replikskiftet avslutat. Ordet för anförande går då till Kjell Arne Ottosson, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, vi står självklart bakom alla våra reservationer, men jag vill yrka bifall till reservation nummer 23 om skydds- och licensjakt. Dagens kammardebatt om naturvård och biologisk mångfald känns i stora delar som en repris av flera av de andra tidigare debatterna som vi har haft i kammaren med vårt utskott. Och de här ämnena går ju in i varandra. Jag kommer därför även till viss del upprepa vad jag sagt själv i tidigare debatter, men självklart även belysa en del andra saker som är nya här. Oavsett så är det tydligt att dagens ämne berör. Vad är det som gör att det här ämnet debatteras flitigt både i politiska församlingar, på insändarsidor, det är debattartiklar, det är möte på bygdegårdar ute i landet? Ja, jag vill citera Mats Nylinder, professor emeritus vid SLU. Biologisk mångfald, larmrapporter om utrotning av djur med mera. Jag älskar sedan barnsben naturen och undrar om vi är på rätt väg för att bevara en artrik fauna och flora. Jag tror att vi i högre grad måste stödja de som vill bo och leva på landsbygden och de som vill bruka jord, skog och vatten. Istället för, som jag ser det, många gånger populistiska satsningar på enskilda arter och nyckelbiotoper. Vill man, och lite längre ner i samma artikel sen,
Vill man bromsa upp förändringen i naturen, så låt de som lever närmast naturen på landsbygden ha större inflytande över sin egen tillvaro. Brukandet av vatten, jord och skog har skapat den mångfald vi har idag. Slutcitat. Och här tror jag att vi har ett av svaren. Många av landets markägare känner att de inte längre har det inflytande som de har rätt till över sin egendom. De känner inte längre att de kan styra sin tillvaro så som de har gjort tidigare. De upplever bland annat att ägande- och brukanderätten är hotad. Fru talman, EU:s art- och habitatsdirektiv behöver uppdateras. Det måste bli smidigare och omklassa hotstatusen för olika arter i takt med att populationen växer och krymper. Det bör också skrivas in i direktivet vilka regler som ska gälla för prövning av beslut som kan beröras av direktivet. Möjligheten till ändamålsenlig jakt är nödvändig för att upprätthålla en lokal acceptans för rovdjurens förekomst, samt att det ska vara möjligt att leva och verka i landsbygda även där rovdjurstrycket är högt. Värmland har 40% av Sveriges vargstam på 4% av Sveriges yta. Det är inte rimligt. Är det ett område där vi som bor på landsbygda inte har inflytande över vår egen tillvaro, så är det i rovdjursförvaltningen. Regler för skyddsjakt på rovdjur som angriper tamdjur behöver ses över så att de blir rimliga utifrån de enskilda djuruppfödrarnas verklighet. Livsmedelsstrategin blir annars bara tomma ord om rovdjur kan tillåtas återkommande komma och döda många djur på en och samma gård. Det är inte rimligt för en företagare att bedriva sin verksamhet under sådana förutsättningar. Kristdemokraterna vill ha en livskraftig landsbygd med livsmedelsproduktion runt om i hela landet. Det ska vara möjligt med tamdjursuppfödning även inom område med rovdjursförekomst. Men då måste reglerna för skyddsjakt vara anpassade efter det. Länsstyrelserna måste bli mer alerta när det gäller att ta initiativ till skyddsjakt. I detta syfte bör en översyn av förordningar och regleringsbrev genomföras. I vissa regioner behöver vargstammen minskas genom licensjakt. Beslut om antalet som ska skjutas vid licensjakt ska anpassas till de demokratiskt beslutade målen som vi har för rovdjursstammarna. Ingen av våra svenska rovdjursstammar eller rovdjursarter är i dagsläge utrotningshotade. En fortsatt riktad och selektiv jakt på varg kan genomföras utan att påverka artens gynnsam bevarandestatus. Inom renskötselområdet ska beviljande av skyddsjakt se med särskild hänsyn till rennäringen eftersom det är en betydelsefull del av samisk kultur samt att det är en viktig sysselsättning och boende i, Sveriges norra inland och fjällvärld. De har ju i lång tid haft renskötseln som sin bärbjälke. Vårt storslagna fjällområde är en fantastisk naturmiljö, men också en kulturmiljö där människor har bedrivit sin näring i tusentals år. Det är inte heller rimligt att skyddsjägare står helt utan ersättning. Idag beror det på vilket län jakta sker om jägaren ska få en ersättning för skyddsjakta och i så fall hur stor den ersättningen blir. Kristdemokraterna föreslår att reglerna ändras så att skyddsjägarens ersättning inte blir beroende av i vilket län som det jagar djur fälls. Det är glädjande att vi får ett tillkännagivande till regeringen kring jakt på säl. De stora sälstammarna hotar fiske dels genom konkurrens om fångsten, dels genom att de förstör fiskeredskap och dels genom att täta sälpopulationer ökar spridning av sjukdomar till fisk, däribland torsk. Jaktkvoterna måste därför höjas för att pressa ner populationsstorleken och därför får det inte ges symboliska licenser utan det måste ges licenser som faktiskt begränsar sälstammen. Sälbeståndet är nu så stora att vi snart riskerar att kunna få en ny säldöd. För stora och täta populationer leder till sjukdomar och epidemier. Fru talman, jakten på skarv måste intensifieras. På flera håll i de svenska skärgårdarna har övriga sjöfåglar trängts tillbaka samtidigt som mellanskarven har brett ut sig. Yrkesfiskarna har dessutom fått se sina fiskfångster minska. Kristdemokraterna anser att mellanskarvens antal behöver decimeras betydligt genom jakt. Men tyvärr så sätter EUs fågeldirektiv upp hinder för det här. Kristdemokraterna föreslår därför att fågeldirektivet ska uppgraderas så att skarven förs över på den listan med jaktbara arter. Även reglerna för jakt på gäss och traner bör ses över i syfte att utöka jakten på dessa arter så att stammarna kan hållas på en balanserad nivå och därmed minska bördorna för våra jordbrukare som redan bär ett tungt lass. Fru talman,
Ett enkelt sätt att få en mer levande landsbygd det är att reformera strandskyddet. Som det är idag lägger strandskyddet en blöt filt över stora delar av vårt land som istället skulle kunna utvecklas till bra boendemiljöer och dessutom lockar till sig fler människor och urbaniseringar skulle kunna avstanna. Det måste bli avsevärt enklare att bygga bostäder i strandnära lägen i de glest befolkade delarna av landet. Regelverket måste reformeras i grunden. Dagens regelverk vilar på principen att allt som inte uttryckligen är tillåtet är förbjudet. Och för glest befolkade områden bör istället bebyggelse vara tillåten, förutom i områden som genom beslut pekas ut som särskilt skyddsvärde. Där strandskyddsregler tillämpas bör strandskydd i allmänhet sträcka sig 50 meter ifrån stranden snarare än de 300 meter som gäller idag, om det nu inte finns särskilda skäl för att ha en längre gräns. För rättssäkerhetens skull är det viktigt att berörda markägare ska föreläggas och yttra sig innan beslut om utökat strandskydd tas. Ändå fattar länsstyrelsen idag generella beslut där markägare endast får veta vad som pågår genom en kungörelse i tidningen. För att strandskyddet ska uppfattas som legitimt krävs respekt för allemansrätten och att markägarna får en verklig möjlighet att yttra sig. Apropå att känna att man har inflytande över sin egen tillvaro. Sverige har 42 000 mil strandlinje och till stora delar står den helt orörd. Samtidigt brottas många kommuner runt om i Sverige med vikande befolkningsunderlag. Och för att öka attraktionskraften och bosätta sig utanför storstäderna behöver det bli enklare att kunna bygga i sjönära lägen. Den tidigare alliansregeringen ändrade strandskyddsreglerna vid ett par tillfällen. Syftet var att underlätta strandnära landsbygdsutveckling, framförallt i områden med lågt exploateringstryck, medan strandskyddet i mer exploaterade områden skulle värnas. Ambitionen var samtidigt att göra regelverket tydligare, man skulle underlätta tillämpningen och det skulle göras mer konsekvent. För att värna de hårdast exploaterade områdena infördes en möjlighet till utökat strandskydd upp till 300 meter i de fall särskilda skäl föreligger. Det kunde dock ganska snart konstateras att de nya strandskyddsreglerna inte ledde till ökat resultat. Till önskat resultat. Tvärtom tycks det, som en följd av lagändringarna, ha blivit en motreaktion hos länsstyrelserna som istället börjat tillämpa reglerna mer restriktivt. Det här har fått orimliga konsekvenser för många som lever av sin mark. Och i praktiken har det blivit så här att 300 meter tillämpas om det inte finns särskilda skäl som talar för att tillämpa 100-metersgränsen. Jag ska ta ett exempel bland många från min egen hemkommun Årjäng som visar hur barockt strandskyddet tolkas. I Lennart Fors, Thomas Wassbergs hemmaort, ligger ett bostadshus vid en camping 98 meter ifrån stranden. Med tanke på läge gjorde man om det bostadshuset till reception för campingen. Något år senare då ville man återgå och på nytt göra huset till bostadshus, men då fick man avslag. Ärendet drevs till högsta instans utan att husägaren fick rätt. Kristdemokraterna eftersträver en balans mellan miljö, friluftsliv, byggande och utveckling i alla delar av Sverige. Strandskyddsreglerna behöver därför utformas med både storstadsområdenas och glesbygdens behov i åtanke. Idag hindras glesbygdskommuner på ett orimligt sätt i sina strävanden att utnyttja sin främsta resurs för att skapa bättre livsvillkor för sina invånare. Slutligen, fru talman, några ord om allemansrätten. Allemansrätten utgör en viktig grund för att allmänheten ska kunna vistas fritt i skog och mark. Med rätten följer krav på hänsyn och varsamhet mot natur och djurliv, mot markägare och andra människor. Osäkerheten om vad som allemansrätten innebär är ofta en orsak till konflikter. Det finns behov av att uppdatera gällande lagstiftning för att bättre svara på dagens efterfrågan och förtydliga allemansrättens innebörd. Inte minst för att våra markägare ska känna att de har inflytande över sin egendom och sin tillvaro. Många barn och unga växer idag upp i storstadsmiljö utan naturlig koppling till landsbygda. Förståelsen för landsbygdas och markägarnas villkor är liten och i vissa fall saknas det respekt och kunskap för naturen. Urbaniseringen har medfört nya behov, krav och förväntningar på naturen och den allmänna kunskapen om allemansrätten behöver förbättras. Nya näringar har vuxit fram, vilket i sig är positivt för landsbygda. Men samtidigt så måste det då bedrivas med respekt för äganderätten och i samverkan med markägare. Idag finns en otydlighet kring var gränsdragningen mellan allemansrätten och äganderätten. Till exempel är det oklart hur stora rättigheter allemansrätten har och hur långt markägare kan gå för att skydda sin fastighet mot intrång.
återkommande konflikter uppstår då markägare finner förstörda skogsplanter, slitage på marken som ger negativa effekter för avkastningar från grödor eller när närgångna besökare befinner sig innanför hemfridszonen. Ökade informationsinsatser om allemansrätten behövs för att komma till rätta med de problem som idag drabbar markägare och då de på nytt får känslan att de inte har inflytande över sin egen tillvaro. Tack. Tack för det. Och på anförandet har replik begärts av Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, det var mycket jag tänkte på när Kjell-Arne Ottosson talade. Men en sak som Kjell-Arne inte talade om, det var den biologiska mångfalden till havs och till sjöss. Och det är ju minst ett område som är minst lika utsatt som utarmningen av biologisk mångfald till land. Och där undrar jag helt enkelt vad Kristdemokraterna har för politik. Det är ju till exempel så att vi lite drygt 40% av de marina reservat som vi har idag i Sverige tillåts storskalig bottentrålning. Och vi vet att bottentrålning, så som den utförs i sitt mest klassiska sätt, är ju ett extremt, en väldigt inträngande metod där egentligen allting som växer på botten sveps ner av de här tunga trålarna som släpar längs botten. Och där undrar jag, tycker Kristdemokraterna att det vore en bra idé att förbjuda bottentrålning åtminstone i de marina reservaten? Och jag undrar också vad Kristdemokraterna har för vision om hur mycket mer skydd, marint skydd som man vill skapa. Är ni nöjda med den nivå som finns idag eller vill ni avsätta mer pengar till ökat skydd? Tack. Tack för det. Kjell-Arne Ottosson, varsågod. Tack för det, fru talman. Som jag sa i miljömålsberedningen när vi hade vårt möte senast, att mina erfarenheter av havet, det är i stort sett att jag paddlar på det eller badar i det. Så jag ska direkt erkänna att mina kunskaper om havet, de är inte så stora. Det är inte mitt område när det gäller det här. Men när det gäller bottentrålning så är det så att vi står bakom att man ska få fortsätta med bottentrålning. Vi märker ju att det är ju en kamp emellan forskningen å ena sidan och yrkesfisket å andra sidan. Och så som jag har förstått det så är det så att där man trålar, det är på de samma områden hela tiden. För det, fisken går på de samma områden. Så är det andra områden som man inte trålar. Och de områden där det idag bottentrålas, och de är ju så sett till stor del redan förstörda om man säger så. Men man fortsätter ju inte att tråla på andra områden eftersom det inte är någon fisk där. Så Kristdemokraterna menar fortfarande att där man har hållit på med bottentrålning, där ska man få fortsätta. Eftersom fisket är en jätteviktig näring för många längs våra kuster. Men som sagt, det märks att det är forskningen, vetenskapen är inte heller helt överens, har jag märkt när vi har hållit på med miljövårdsberedningens arbete. Andra områden efterfrågar Jens Holm. Ja, en sak som vi har med i vårt förslag till budget och som vi håller på att titta mer på, det är det här med syresättning för att få liv i bottnen igen. Vad kan vi göra där? Ett exempel, tyvärr har jag inte hela den budgeten klar för mig i huvudet, men det var det som jag kom på nu i alla fall. Tack för det. Jens Holm, varsågod. Tack fru talman. Att anslå mer pengar till syresättning av bottnar är en bra och viktig åtgärd. Jag tänkte väl mer på ifall att Kristdemokraterna hade ambitioner om att anslå mer pengar till att skydda större områden till havs, eftersom vi idag skyddar ungefär 13% av de marina områdena, och vi i Vänsterpartiet har en vision om att vi ska skydda 20%, vilket också skulle vara i linje med de internationella åtaganden som vi har.
Men vi kan lämna den frågan. Jag tycker frågan om bottentrålning är intressant därför att man kan se på de områden där man tidigare har trålat och där man nu inte längre trålar. Det finns till exempel ett område i Kosterhavet där det är helt och hållet trålförbud där man tidigare trålade. Så kan man se att den biologiska mångfalden återhämtar sig fenomenalt och att det växer faktiskt koraller. Det är inte vanligt i Sverige, i svenskt hav, men i det området. Och det är alltså ett område där man faktiskt tidigare har trålat. Och jag tänker att om vi ska ha reservat och de ska verkligen ha någon innebörd och betydelse, vi pratade om kvalitet i reservaten, så kanske man måste acceptera att i de här områdena så kan man inte bottentråla därför att det här ska vara ett skyddat område. Så jag gör det, fru talman, som ett medskick till Kristdemokraterna och studerar den frågan lite noggrannare, för att jag tror att det är väldigt viktigt att vi har marina reservat av hög kvalitet där arter kan få en chans att återhämta sig. Tack. Tack. Slutreplik. Kjell-Arne Ottosson, varsågod. Tack för det. Ja, jag har egentligen inte så mer att tillföra debatten så sett. Men det är ju som jag sa i mitt tidigare inlägg, alltså, det är ju i och med att man fiskar på de samma områden så har du andra områden som ju är skyddade. Vi har ju marina reservat idag, så du har ju områden som ändå är skyddade. Sen så är det ju glädjande, som Jens Holm tar upp, att efter avslutat fiske så återhämtar sig den biologiska mångfalden. Men samtidigt så måste vi ändå ställa det mot näringen och yrkesfisket, som är en jätteviktig del för de som bor längs våra kuster. Det är jätteviktigt jobb, men även för att vi ska få vår egen fisk, för att få maten på bordet, för att inte behöva importera så mycket mat ifrån andra länder, eftersom varannan tugga som vi äter, den är ju faktiskt importerad. Så klart, kan vi få inhemsk mat så är ju det faktiskt bättre än att importera fisk ifrån andra länder, tänker jag. Tack. Tack för det, och då var det replikskiftet avslutat. Ordet framförande går till Tina Acketoft, Liberalerna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Som ett resultat av januariavtalet där Liberalerna har fått gott gehör för sin politik och för tidsvinning så yrkar jag endast på vår reservation 3, övergripande frågor om biologisk mångfald, och hänvisar till vårt särskilda yttrande. Detta betänkande behandlar ju frågor som rör allt ifrån hur vi ser till att bevara vissa arter, hur vi begränsar andra arter, hur vi skyddar ömtålig natur och hur vi ser till att det går att bebygga i annan natur. Och ovanpå det så lägger vi lite GMO dessutom. På 8 minuter så låter det detta sig liksom inte avhandla, så därför kommer jag bara ta upp ett par av frågorna här. Vi är beroende av naturen och den biologiska mångfalden för vår överlevnad. Och därför måste också den mest värdefulla naturen skyddas, till exempel genom naturreservat och nationalparker, till lands och till havs. Den unika allemansrätten måste värnas, både för folkhälsans skull, men också för att vi på det sättet garanterar att kommande generationer förstår vikten av naturen och just den biologiska mångfalden. Det är också en viktig grund för att skapa goda förutsättningar för en växande natur- och ekoturism. Utrotningshotade djur och växter måste skyddas genom fridlysning, restaureringsinsatser och artdatabankens arbete. Frågor som också tas upp i januariavtalet mellan regeringen, Centerpartiet och Liberalerna. Men för att bevara den biologiska mångfalden så behövs också satsningar på att bekämpa invasiva arter som annars utgör ett hot mot vår naturliga flora och fauna. Att Sverige ska ha livskraftiga stammar av alla de 5 stora rovdjuren, det är nog självklart. Men det är också en känslig fråga, som vi alla vet. Och känsligheten verkar faktiskt mest bero på geografisk hemvist än politisk. Vi behöver balanserade beslut och vi behöver basera dem på forskning, en regionaliserad rovdjursförvaltning och en levande dialog med lokalbefolkningen i berörda områden, i särskilt berörda områden ska jag kanske säga. Och också med medborgare generellt för att skapa förståelse och legitimitet för lagstiftningen och för myndigheternas arbete. Det får liksom inte råda något tvivel om att myndigheterna utför ett gott arbete. Säl och skarv behandlas också i detta betänkande, och eftersom jag bor i en kommun som omges av vatten, Öresund, Skälderviken och Kattegatt snett tvärs över, så måste jag såklart ta upp frågan, eftersom just säl och skarv
har vi förmodligen lika mycket som vi har befolkning i kommunen. För självklart så vet jag att de orsakar skada, stor skada delvis, främst för det kustnära fisket, och då kan det se så märkligt att jag just inte valde att skriva under på den utökade möjligheten till jakt som vissa partier framför idag. Skyddsjakt är ju idag den enda tillåtna jaktformen av säl och skarv och får ske om Naturvårdsverket så beslutar, till exempel för att förhindra allvarlig skada och om det inte finns någon annan lämplig lösning. Låt oss minnas igen att det inte är sälen som har rubbat balansen eller ekosystemen, det är människan. Och Naturvårdsverket, de tillåter just jakt. Men frågan om att utöka skyddsjakten behöver ses i ljuset då av länsstyrelsernas återrapportering som visar att det sällan är mer än 50% av tilldelningen som faktiskt fälls. Att då öka tilldelningen av skyddsjakt kan knappast vara lösningen. Istället så behövs det såklart insatser för att säkerställa att skyddsjaktbesluten kan utnyttjas fullt ut. Och frågan om hur Sverige kan uppnå en hållbar förvaltning av säl är dessutom under beredning i regeringskansliet. Liberalerna följer detta arbete noggrant och vi får se var vi hamnar. Det kan vara som så att vi behöver en utökad jakt, men inte innan vi har använt alla de andra möjligheterna vi har. Strandskyddet, fru talman, vill vi liberaler reformera igen för att möjliggöra fler strandnära bostäder i områden där inte exploateringstrycket är särskilt hårt. Men Liberalerna är samtidigt en tydlig garant för att ett starkt generellt strandskydd, både för allmän tillgänglighet längs våra stränder och för skydd av just den biologiska mångfalden. Men vi kan konstatera att den reform av strandskyddet som gjordes 2009 för att skapa en mer flexibel tillämpning av reglerna inte har fått tillräckligt genomslag, eller något alls skulle jag nästan drista mig att säga. Som strandskyddsreglerna fungerar idag så hindrar de i allt för hög grad att bostäder byggs i attraktiva lägen. Och kommunerna har allt för liten möjlighet att skapa möjlighet till utbyggnad där människor vill bo. Liberalerna kommer att aktivt arbeta för att punkten i januariavtalet om en utredning om strandskyddet kommer att innebära att strandskyddet görs om i grunden med en ökad differentiering och ett ökat lokalt inflytande. Till sist, fru talman, några ord om utskottets tillkännagivande till regeringen rörande GMO. Vilket betyder faktiskt att jag inte behöver yrka på Liberalernas motion i denna del. Vi vet att avkastningen kan öka på ett miljövänligt sätt genom att anpassa växtsorter och brukningsmetoder efter lokala förhållanden. Och vi vet att genteknik som är snabbare än konventionell växtförädling är viktigt just i detta arbete. Olika tekniker kan leda till samma resultat. Men då är det dagens lagstiftning som gör skillnad på vilken förädlingsmetod som används. Växtsorter som framställs genom traditionell växtförädling kan vara tillåtna, medan växtsorter med samma egenskaper som då framställs genom GMO-teknik inte är det. Detta regelverk hämmar utvecklingen av nya växtsorter och lantbrukets utveckling. Det borde vara grödans förändrade egenskaper och dess potentiella miljö-, avkastnings- och hälsoeffekter som är viktiga att ta ställning till, inte förädlingsmetoden som sådan. Lagstiftningen om genteknik bör mot denna bakgrund moderniseras och göras teknikneutral, säger utskottet, och det instämmer Liberalerna i. Tack. Tack för det, och på anförandet har replik begärts av Kjell Arne Ottosson, Kristdemokraterna. Varsågod. Svårt att komma efter Jens Holm, fru talman, för han är så väldans lång. Fru talman, jag är väldigt enig med mycket av det som Tina Akertoft hade i sitt anförande. Sen är det tråkigt att vi inte är eniga när det gäller sälen. Och det är egentligen inte en replik jag kommer med, utan det är snarare ett tillägg till protokollet. Tina Akertoft tog upp det att man inte klarar att skjuta de sälarna som man faktiskt har fått skyddsjakt på. Och orsaken till det är att det är så höga krav för du faktiskt får löv att skjuta. Alltså det är inte bara att åka ut och skjuta en säl, utan det måste vara i direkt anslutning till, alltså det här handlar om meter ifrån fiskeredskap och så vidare. Så det är väldigt strikt vad som gäller runt skyddsjakt på säl. Så det är det som är orsaken. Det är inte att sälstammen är för låg, utan det är väldigt svårt om du ska hålla dig inom lagens råmärken och skjuta säl på skyddsjakt. Jag vill bara föra det till protokollet.
Tack för det. Tina Acketoft, varsågod. Tack så mycket, Kjell-Arne Ottosson. Ja, det är möjligt att det behövdes föras till protokollet, men jag kan ju inte säga att det var kunskap som vi förmodligen alla i den här salen har. Det är självklart så att sälbeståndet är livskraftigt som det ser ut idag. Men det är också därför som vi säger, och därför jag valde att inte skriva under just på att man skulle utöka skyddsjakt eller jakten på säl. Det är just för att det finns andra frågor som vi måste lösa. Så att vi kan använda de 50 eller 100% istället för de 50 som vi faktiskt gör idag. Om vi nu har 100% och vi bara kan skjuta 50%, inte 17 blir det fler sälar skjutna för att vi säger att vi nu får skjuta 150%. Det är självklart så att vi måste ha de åtgärderna på plats som gör att vi faktiskt aktivt kan använda den fulla kvoten som vi har. Sen kan jag säga också att det är ju otroligt svårt där jag bor, där det simmar tumlare mellan sälar. Hur gör du då? Problemen finns, men det jag säger, lösningen just nu är inte att utöka antalet. Lösningen nu är att se till vad kan vi göra regelförenkling, vad kan vi göra utveckla metoder om som behövs för att vi ska kunna uppfylla de kvoten som faktiskt redan idag finns att tillämpa. Tack. Kjell-Arne Ottosson, varsågod. Tack för det, fru talman. Och den regelförenklingen, den får du ju genom att det blir licensjakt, för då är det inte lika höga krav, utan då får du åka ut för att just jaga säl. Du måste inte skjuta sälen när han är på fiskeredskapen och håller sig inom de metrarna och så vidare. Så den regelförenklingen som Tina Acketoft pratar på, den får du där om du övergår till licensjakt. Jag har ingenting mer att tillägga debatten nu, för jag har fick med det som jag tänkte jag vill ha till protokollet. Tack. Tack för det, Tina Acketoft. Slutreplik. Varsågod. Ja, tack så mycket. Jo, men det stämmer ju precis som Kjell-Arne Ottosson säger, att det blir förändrade regler om man så att säga förändrar rubriken under var sälen kan skjutas. Men det är ju också så att just den här hållbara förvaltningen av säl är under beredning i regeringskansliet. Och det finns fortfarande 50% kvar av den kvoten som vi inte skjuter av. Och då vill jag först se var vi hamnar när vi har hittat de andra lösningarna. Och det är precis som jag sa i mitt anförande, visst, eller så inte helt 100% negativt till, men som det ser ut idag, tills vi har sett vidare, så står vi fast vid den här punkten. Tack. Tack för det, och då var det replikskiftet avslutat. Ordet för anförande går till Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman. Det är Rebecca Le Moine som kommer att hålla Miljöpartiets, kan man säga, linjetal om biologisk mångfald och hur viktigt det är att Sverige får en skarpare naturpolitik och bättre skydd av naturen. Men jag ska ta upp några specifika frågor som tas upp i betänkandet. Och jag ska också säga det att jag står bakom de reservationer som Miljöpartiet har lagt, och jag vill också för tidsvinning yrka bifall på reservationen nummer 13. På 1980-talet så arbetade jag på Naturhistoriska riksmuseet. Och jag kunde då följa arbetet som leddes av forskare på museet kring hur sälar, havsörnar, sillgrisslor hotades av organiska miljögifter och tungmetaller. Sälarterna i Östersjön var akut hotade på grund av miljögifter, men också på grund av ett högt jakttryck. Idag har sälen börjat återhämta sig. Och det ska vi vara glada för, sa generaldirektören för HaV på ett seminarium så sent som igår. Att vi minskar föroreningarna i vår miljö och att djurarter kan återhämta sig är viktiga framgångar. Miljöpartiet tycker inte att det är läge att öppna för licensjakt på säl. Och ja, vi har en stor kunskap om att sälar kan orsaka skada för det kustnära fisket. Den skyddsjakt som förekommer utnyttjas ju tyvärr inte fullt ut. Och ansträngningar bör nu göras för att underlätta och effektivisera förvaltningen av säl och säkerställa att skyddsjaktsbesluten utnyttjas till fullo. Och utöver det så är det ju en fråga som bereds i regeringskansliet, och därför tycker vi att det är rimligt att avvakta ett beslut innan åtgärder som redan är igång kommer vidtas. Det gör att det här tillkännagivandet kommer lite grann som en så kallad servettskiss.
För en aspekt som måste vägas in i sammanhanget är djurskyddsaspekterna. Det är inte helt enkelt att jaga säl. Missar skytten så dyker sälen. Och skadskjutna sälar utsätts för ett mycket stort lidande. Det är oerhört väsentligt att komma med förslag som är mer genomarbetade än det här. Hanteringen av GMO är reglerad på EU-nivå. Förfarandena för riskbedömning och godkännande av GMO ska göras på vetenskaplig grund med beaktande av försiktighetsprincipen. Forskning ska självklart uppmuntras. Användning av GMO i Sverige får inte leda till negativ påverkan på biologisk mångfald. Därför är det viktigt att försiktighetsprincipen fortsättningsvis också ska gälla. Det har mycket stor betydelse att GMO-produkter är tydligt märkta. Och vi anser inte att det finns anledning att förändra lagstiftningen i dagsläget. Att i klimatets namn påstå att GMO skulle vara en lösning är, måste jag säga, en väldigt stor överdrift. För att klimatanpassa jordbruket, då behöver vi se omfattande utvecklingssteg mot ett fossilfritt jordbruk och minskad användning av insatsmedel som konstgödsel och kemiska bekämpningsmedel. Många GMO-tillämpningar låser dessutom fast oss i ett ökat kemikalieberoende och ett jordbruksekosystem med väldigt stor påverkan på miljön, särskilt på den biologiska mångfalden. Inte minst på pollinerarna, de vilda och tama bina som vi måste slå vakt om just för matproduktionens skull. Fru talman, har du märkt att talgoxen sjunger när du är på väg hit till riksdagen på morgonen? Att sånglärkorna sångflyger över fälten, att krokusen blommar i rabatten och att träd och buskar nu knoppas allt mer. Ja, våren är ju verkligen nu på väg. Och snart börjar det grönska. Det är på den här tiden på året som många människor börjar längta ut till naturen. Ja, det är också den här tiden på året som lantbrukarna börjar släppa ut sina kor i betesmarkerna. Och det ska vi tacka dem för det gör de en stor insats för naturen för. Det är många lantbrukare vi bör tacka. Vi bör också tacka ekobönderna som låter bli att spruta. De gynnar verkligen den biologiska mångfalden, bland annat fåglarna, gulsparven, sånglärkan, för att nämna några. Men nu när vi längtar ut i naturen så är det ju den där skogspromenaden som hägrar när det fortfarande är ljust så här efter jobbet. Första turen med kanoten, fågelskådning, för att man varje gång när man är ute kan upptäcka nya fåglar anlänt. Eller bara för att komma ut och njuta av blåsipper och vitsipper. Att vi kan röra oss fritt i skog och mark kan vi tacka allemansrätten för. Vi måste värna allemansrätten. När fyra partier med Sverigedemokraterna i spetsen vill inskränka allemansrätten så måste vi involvera alla naturälskande svenskar i den här diskussionen. När Centern ständigt propagerat för att stärka äganderätten så undrar jag ibland vilken rätt är det då tänkt att man vill försvaga? Allemansrätten är allas rätt att vara ute i naturen. Allemansrätten innebär också en skyldighet för den som är ute i naturen. Du måste visa hänsyn till djur och natur. Du måste visa hänsyn till markägare och till andra besökare. Turismen är en växande basnäring för Sverige och allemansrättens roll att utveckla naturturismen är helt avgörande. Vi måste värna allemansrätten. Strandskyddet ska utredas enligt januariavtalet. Och strandskyddet har funnits sedan 1950-talet. 100 meter upp på land, 100 meter ut i vattnet.
ska ha skyddats. Syftet med strandskyddet är att trygga förutsättningar för den allmänrättsliga tillgången till strandområden samt att bevara goda livsmiljöer för djur och växter på stränderna. Tack vare strandskyddet kan vi promenera längs stränderna, bada, fiska, åka skridskor, göra strandhugg med båten. Stränderna är också bland de mest artrika miljöerna som finns i Sverige. Yngel växer upp i ålgräsängarna. Artrikedomen är extra stor längs de orörda älvsträckorna. När strandskyddet nu ska utredas så kan även vi från Miljöpartiet se fördelarna med vissa förändringar. Vi tycker att det är bra att det ska gå att bygga bostäder och förstärka byar och tätorter på landsbygden. Vi tycker att det är bra att naturturism och friluftsliv kan få sina behov tillgodosedda med olika anläggningar. Vi tycker att lantbruket och hästnäringen ska ha lika goda villkor att utvecklas och till exempel kunna anlägga stängsel ner mot sjöar och vattendrag. Och vi tycker att informationen måste förbättras både till sakägare och till allmänheten om de beslut som fattas kring strandskyddet. Och vi tycker att det är bra om att strandskyddet också ska stärkas, där stränderna är hårt exploaterade. Länsstyrelsen i Norrbotten har gjort ett väldigt fint arbete. De har gjort en digital karta över alla stränder i hela Sverige. Och där kan man verkligen få en överblick över hur stränderna i Sverige är exploaterade. Och det är ju ganska känt faktiskt att i Stockholms län så är stränderna hårt exploaterade. Ungefär 50% av havsstranden är redan exploaterade. Det är 37% av Västerbottens kuststräcka som är exploaterad. 35% av Norrbottens havsstrand är exploaterad. Om man jämför med sjöarna så är det en betydligt mindre del som är exploaterad. I Norrbotten bara 5%. Men även om det är en liten siffra så kan det ju vara intressant att veta att det nästan är en regel att det nästan finns minst en stuga kring varje sjö i hela Sverige. Det är oerhört stor brist på helt orörda sjöar. Och ganska unikt med milslånga havssträckor utan påverkan. Därför behöver vi också skärpa strandskyddet så att vi effektivt kan skydda den mest värdefulla naturen vi har i Sverige. Och jag vill avsluta genom att citera statsministern när han läste upp regeringsförklaringen här i kammaren. Magin i svensk gammelskog, lärkans drill, surret av honungsbin. Det är vår uppgift att bevara svensk natur åt våra barn och barnbarn. Tack för det. Och på anförandet har repliker begärts dels av Betty Malmberg, Moderaterna, dels av Kjell-Arne Ottosson, KD, och dels av Jens Holm, Vänsterpartiet. Ordet går först då till Betty Malmberg. Varsågod. Tack fru talman och tack Maria Gardfjell för anförandet. Jag hade väl egentligen tänkt ställa en fråga, men sen så reagerar jag också på någonting som Maria Gardfjell nämner här. Och det handlar bland annat om säljakten, där ett skäl skulle vara just att vi kan skadeskjuta säl. Alltså, Naturvårdsverket hade, precis som Kristina, som vår ordförande sa tidigare, fick ju faktiskt ett uppdrag och konstaterade redan 2013 att licensjakt är möjlig att genomföra på säl. Och vi får väl ändå hoppas att den myndigheten också hade kontroll på och kunde beakta att inte något djur skulle skadeskjutas. Det vill vi naturligtvis inte veta av. Maria Gardefjell tar också upp och anmärker på varför genteknik skulle vara någonting som kunde ligga i klimatets namn, som att varför man kunde använda det i klimatets hänseende.
Och det förvånar mig att Maria Gardefjell då inte ser den möjlighet som faktiskt gentekniken kan ge. Det är ju en metod bland andra. Men till skillnad från den konventionella växtförädlingen så skulle detta gå mycket snabbare att också åstadkomma förändringar i grödor. Det utskottet har sagt handlar ju om att vi vill ha en teknikneutral lagstiftning där det inte ska spela roll huruvida en ny gröda som kanske är mer torktålig eller motsatsen tål väta bättre. Att en sådan gröda inte är framställd med konventionell växtförädlingsteknik utan helt enkelt med annan modern teknik. Och det är väl det som forskning och innovation har gett oss. Tack. Och det förvånar varför man då inte kan använda det. Tack. Maria Gardefjell, varsågod. Tack, fru talman. Betty Malmberg tar först upp säljakten och jag kan säga att även om Naturvårdsverket säger att det är möjligt att införa licensjakt så behöver det ju inte vara önskvärt. När det gäller frågan om GMO så hade faktiskt Gentekniknämnden ett ärende ganska nyligen där man använde klimatargumentet som skäl för beslutet. Och där visade det sig att man hade ett förslag på att genmodifiera ett sädesslag som skulle innehålla, jag tror det var 7% istället för 5% oljor i kärnan. Och med detta hävdar man att det skulle kunna vara bra när man ska ersätta olika typer av mineraloljor i framtiden som till fossilfria alternativ. Jag tycker att det var ett oerhört långsökt argument när just en kombination av vete och havre kanske inte direkt är någon oljegröda överhuvudtaget. Så att jag måste säga att man far verkligen, man greppar efter halmstråna när man ska använda klimatargument för GMO-sammanhang. Tack. Betty Malmberg, varsågod. Tack fru talman och tack Maria Gardefjell för svaren. Maria Gardefjell konstaterar att även om Naturvårdsverket har förespråkat att licensjakt är möjligt men däremot inte önskvärt, säger Maria Gardefjell. Men vi vet faktiskt inte vad Naturvårdsverket i det läget faktiskt har konstaterat, huruvida det var önskvärt eller inte. Myndigheten har sagt att licensjakt är möjligt att genomföra. Att sedan Socialdemokraterna ihop med Vänsterpartiet och Miljöpartiet inte finner det önskvärt, det tycker jag är en annan frågeställning. Det viktiga var här att just en myndighet har konstaterat att licensjakt är möjligt att genomföra. Och att vi sedan har politiskt skilda uppfattningar om huruvida det är rimligt eller inte att genomföra, det är en sekundär fråga. När det handlar just om genmodifieringen så är det ju ändå viktigt att också konstatera för att att den reservation som samma partier skriver, där poängterar man att man måste ta hänsyn till försiktighetsprincipen, att det ska vara vetenskapligt grundat, att vi ska ha... att man också måste se till så att inte den biologiska mångfalden på något vis skulle kunna påverkas. Och det, fru talman, det står faktiskt redan i de statuter som reglerar genteknik. Och det finns inget i det tillkännagivande som vi hoppas nu att riksdagen röstar för imorgon som på något vis motsätter detta. När Jordbruksverket säger att deras prövningstillstånd är tillräckliga och den riskbedömning som de behöver göra är tillräcklig, i det ingår att det också prövas mot biologisk mångfald. Så att jag förstår inte riktigt vad det är som de här partierna ser faran i. Tack för det. Då går ordet för slutreplik i den här omgången till Maria Gardefjell. Varsågod. Tack, talman. När det gäller Naturvårdsverket och sälarna så måste jag ändå säga det också att jag är väldigt glad att vi har en gemensam hållning mellan Miljöpartiet, Socialdemokraterna, Liberalerna och Vänsterpartiet i den här frågan. Jag tror att det är oerhört viktigt att säkerställa att den skyddsjakt som finns fungerar på ett bättre sätt än idag. Och därför så vore det fel att hitta på helt nya
inriktningar och ja, hitta på lösningar, utan att förbättra den skyddsjakt som finns idag. Och jag tycker att Tina Acketoft från Liberalerna höll ett alldeles utmärkt tal om just det och hur det bör gå till och hur man bör prioritera där. När det gäller klimatfrågorna och olika områden så har vi ju sett i den politiska debatten att det ju, finns ju olika partier på högerkanten som talar för att man ska införa kärnkraft för klimatets skull, och nu är det GMO för klimatets skull. Och jag väntar bara faktiskt, Betty Malmberg, på att vi, snart någon kommer och säger att vi ska gå med i NATO för klimatets skull. Jag tror inte på det. Tack. Tack för det. Då var det replikskiftet avslutat, och ordet för replik går till Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Vi måste värna allemansrätten, sa Maria Gardfjell. Ja, det ska vi göra. Men frågan är, som även jag tog upp i mitt anförande, var går gränsen? För med rätten så följer även krav på hänsyn och varsamhet mot natur, djurliv, markägare och mot andra människor. Vi vill att vi ska uppdatera gällande lagstiftning för att bättre svara mot dagens efterfrågan och därmed förtydliga allemansrätten. Maria Gardfjell tog upp naturturismen som är en viktig del av vårt näringsliv. Men samtidigt så ser vi att vi får även där konflikter emot allemansrätten. Till exempel hemma i Värmland, ett Natura 2000-område där det är väldigt rikt fågelliv. Ja, det är det på våren, fram till dess att kanotuthyringsföretagen startar sin verksamhet. Då kommer kanotisterna och så drar de i land sina kanoter där, för det är så fint att sitta där och rasta. Och därmed så är det inte kvar några fåglar där när ägaren egentligen då skulle kläckas. Alltså här handlar det om att till exempel inom sådana områden se var gränsen går. Sen så ser vi markägare som får sin skog förstörd längs med till exempel kanotleder för att man inte bryr sig om de lagarna som faktiskt gäller. Så jag vill fortfarande hävda att vi har ett jobb att göra för att kunna stärka upp allemansrätten. Företag som när det gäller bärplockning till exempel, så är det en del företag som verkligen brukar naturen över den gränsen som borde falla under allemansrätten. Så jag vill fråga Maria Gardfjell, anser Maria Gardfjell att allemansrätten i alla lägen ska övertrumfa den i grundlagen skyddade äganderätten? Tack, Maria Gardfjell, varsågod. Ja, tack, fru talman, och tack också för frågan, Kjell-Arne Ottosson. Jag måste verkligen säga att allemansrätten är en oerhört viktig fråga, och det är viktigt att stå upp för allemansrätten och värna allemansrätten. Kjell-Arne Ottosson tar ju upp ett antal frågor kopplat till vart gränsen ska gå, om allemansrätten verkligen ska vara så stark så att den ska vara skyddad i grundlagen som den också är. Och det är ju oerhört viktigt att komma ihåg de här. Vi var ju på samma konferens igår, Kjell-Arne Ottosson och jag, kring fisketurism och fiskebranschens utveckling. Och där var, nej, det var inte Kjell-Arne Ottosson, det var din partivän som var med. Ursäkta, det var många andra här som var med. Men där togs det ju verkligen upp då att det är grunden för att fisketurismen ska kunna utvecklas är faktiskt allemansrätten. När det gäller de konflikter som finns kring allemansrätten, om det exempel som tas upp kring att det kan bli konflikt med fågelskydd till exempel, så finns det ju också möjlighet för kommunerna att ta initiativ till naturreservat och skyddsområden för olika arter. Och det här skulle ju vara ett typiskt sånt område där man skulle kunna skydda då fågellivet genom att göra besöksförbud på stränderna under vissa tider på året. När det gäller bärplockning, fru talman, så tycker jag att det är oerhört viktigt att komma ihåg vilken fantastisk resurs för vår mathushållning som de vilda bären är. Och här behövs det mycket fler bärplockare runt om i landet. Jag hoppas att väldigt många i allmänheten också börjar plocka mer bär. Tack. Tack för det.
Kjell-Arne Ottosson, varsågod. Tack för det, fru talman. Ja, som jag sa tidigare, allemansrätten är viktig. För mig som gärna går i skogen, jag är ute och paddlar, jag går i fjällar, jag åker långfärdsskridskor, jag åker skidor. Så självklart vill jag ut och färdas i skogen. Det är enormt viktigt. Samtidigt, nu i sitt svar så tog Maria Gardfjell upp det här med skyddet gentemot fågellivet. Men de som då faktiskt äger skogen, som äger marken, som i vissa områden får se sina planteringar förstörda för att människor går upp där. Man använder alltså, eller tar sig större friheter än vad allemansrätten faktiskt ger rätt till. Och därför anser vi att vi måste hitta nya vägar för att kunna möta de orsakerna till konflikter där. För som sagt, allemansrätten är viktig, men du har även äganderätten. Alltså det är faktiskt någon som äger marken. Det är så här att vi får ofta höra att jag är min skog och plockar bär, jag är min skog och plockar svamp. Ja, men det är inte din skog bara för att du är där och plockar bär, bara för att du är där och plockar svamp. Det är faktiskt någon som äger den. Och äganderätten, den är, som jag nämnde, grundlagsskyddad. Så jag vill fråga Maria Gardfjell än en gång. Anser du att äganderätten faktiskt någon gång ska kunna övertrumfa allemansrätten istället för att vända på frågan som jag får ett svar då när det gäller hur enskilda personer kan bli drabbade? Tack. Tack för det. Slutreplik, Maria Gardfjell. Fru talman, det förekommer ju absolut överträdelser av allemansrätten där det finns exempel på olika aktörer som har helt enkelt förödat naturen. Och det är ju inte i enlighet med allemansrätten, utan allemansrätten innebär ju att det är skyldigheter att faktiskt ta vara på naturen och även ta hänsyn till markägare och så. De seriösa naturturistföretagen, de ser ju till att skapa avtal med markägarna när man ska göra olika saker. Och då blir det ju en win-win för markägare och för den växande näringslivet inom det här området. Jag måste säga att jag tror ibland att en del av den här diskussionen om äganderätten är också att markägarna kanske är lite avundsjuka på de företagare som har goda idéer om hur man kan tjäna pengar på att ha turism i naturen. Och jag tycker att den typen av avundsjuka, den vill jag se mindre av. Jag vill se mer av ett växande näringsliv inom naturturismen. Tack. Tack, då var det replikskiftet avslutat och ordet för replik går då härnäst till Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, allemansrätten och strandskyddet är något av det finaste som jag tycker att vi har i svensk lagstiftning. Det handlar ju om att allmänheten ska få tillgång till naturen. Och nu har ni ju redan debatterat allemansrätten, så låt mig få ställa några frågor kring strandskyddet. Och det är precis som Maria Gardfjell sa, att strandskyddet daterar ju lång tid tillbaka i svensk historia. Och vi kan ju åka ner till kontinenten, nästan vilket land som helst, och försöka promenera runt en sjö, promenera längs en strand eller någonting liknande, så ser vi att det är en stenhård exploatering som råder i de länder där man inte har någonting som motsvarar ett strandskydd. Strandskyddet handlar helt enkelt om att alla människor ska kunna lyssna till lärkans drill och känna magin i skogen och sjön, för att knyta an till det som Gardfjell pratade om tidigare. Och det lät som att 73-punktsöverenskommelsen med Centerpartiet, Liberalerna och Socialdemokraterna handlar om att stärka strandskyddet, då Maria Gardfjell talade. Men du läser punkt 23 i den här överenskommelsen, så talar man om att strandskyddslagstiftningen behöver i grunden göras om. Och man talar om att det ska få bli enklare att bygga strandnära. Man pratar om fler bostäder, näringsverksamhet, besöksnäring etc. Så jag vill fråga Maria Gardfjell, är syftet med att göra om strandskyddslagstiftningen verkligen att stärka allmänhetens tillgång till våra stränder? Tack, Maria Gardfjell. Varsågod.
Fru talman, jag vill tacka Jens Holm för frågan. För det här är ju verkligen en fråga som engagerar mig väldigt mycket. Och jag kan ju inte påstå att jag var superlycklig över att den här frågan kom in i 73-punktsprogrammet. Eftersom strandskyddet är ju faktiskt en av de finaste sakerna som vi har. Men läser du lite längre i 73-punktspunkten som du nyss läste upp, så finns det faktiskt också med att vi behöver stärka strandskyddet också. Så det handlar både om att förändra strandskyddet men också att stärka strandskyddet på vissa ställen. Jag tycker att det är oerhört viktigt att i den här diskussionen som förs att vi också involverar allmänheten kring strandskyddet. Därför jag tror, precis som du sa Jens Holm, att många svenskar blir ju oroliga när vi ska göra om strandskyddet. Därför man känner ju så väl till hur det är i andra länder. Och vad det är man uppskattar bäst utav att vara ute i naturen i Sverige, det är ju just den här tillgången till stränderna. Men det finns faktiskt absolut skäl att kunna utveckla redan befintliga byar, att ha en landsbygdsutveckling, att stärka lantbruket och hästnäringen. Det finns de positiva sidor i en förändring av strandskyddet som jag faktiskt också kan se och som jag ser i den dialog som också förs kring strandskyddet. Så att jag måste ändå säga att det gäller att gilla läget lite grann. Den här punkten ligger i 73-punktsprogrammet och nu måste vi vara med också, och jag hoppas att Vänsterpartiet också är med och definierar vad som är okej och vad som inte är okej när det gäller förändringarna av strandskyddet. Tack. Jens Holm, varsågod. Ja, fru talman, man ska ju komma ihåg att strandskyddet har setts över och gjorts om i flera omgångar i Sverige, och senast var den borgerliga regeringen som införde landsbygdsutveckling i strandnära lägen, var det väl, de här så kallade LIS-områdena. Hur väl har det fungerat? Jag skulle säga att det har blivit ett stort fiasko. Det har inte lett till någonting alls. Redan idag så är det ju så att det görs väldigt, väldigt mycket, eller ges väldigt mycket dispenser till strandskyddet. Så att det är en redan flexibel lagstiftning. Och jag blir ju orolig när jag läser den här punkten där man pratar. Det är liksom, det är det första man tar upp i det här 73-punktsprogrammet i punkt 23. Att det ska vara enklare att exploatera. Det är det som ni tar upp. Sen är det mycket riktigt att det står också att man ska kunna stärka. Men ja, fru talman, tillåt mig tvivla när Miljöpartiet ska försöka stärka strandskyddet tillsammans med Socialdemokraterna, Liberalerna och Centerpartiet. Tillåt mig tvivla en smula, men jag säger så här, lycka till. Tack för det, och då är det slutreplik. Maria Gardfjell, varsågod. Fru talman, jag hoppas att jag kan få möjligheten att samarbeta med Jens Holm och många kring de här frågorna, därför att vi behöver verkligen ha en dialog med svenska folket om hur man ser på strandskyddet. Ibland så glömmer vi bort att Sverige består inte bara av markägare, utan det är väldigt många människor som också vill komma ut i naturen och uppleva naturen. Och där måste markägarens intresse också stå mot möjligheten att just kunna ta en simtur i en sjö, att bada, att lägga till med båten. Är det just den finaste klippan vid sjön som ska exploateras? Är det de få kvarvarande sandstränderna längs våra kuster som ska få exploateras? Nej, jag tycker att vi behöver ha en mycket mer kvalitativ diskussion om det här. Och tacka 17 för att det har getts för mycket dispenser. Det är ju inte bara sedan de senaste åren när man har haft den här ambitionen att göra mer satsningar på landsbygden, som jag kan tycka är okej, därför att i städerna har man haft en slags allmän dispens mot strandskyddet under lång tid. Jag tycker det ska finnas en rättvisa med landsbygden faktiskt. Men när man ser att 37% av Västerbottens havsstrand är exploaterad, när man ser att det nästan inte finns några kuststräckor som är en mil långa som är oexploaterade kvar i Sverige, nog 17 har det gått alldeles för långt. Och här tycker jag att man ska ha en idédiskussion också om strandskyddets utveckling och vart vi faktiskt tycker att det är okej att
utveckla Sverige, till exempel byautveckling och utveckling för lantbruket. Jag tycker att det är viktigt. Tack. Tack, och då var det replikskiftet också avslutat. Och så vill jag då i all ödmjukhet påminna om att vi inte tilltalar varandra med du, utan att vi använder för- och efternamn. Och då går ordet härnäst till framförande till Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. I likhet med Runar Filper yrkar jag bifall till reservation 5 och 14. Sverigedemokraternas miljöpolitik utgår från förvaltarskapstanken och har alltid varit långsiktig. Precis så som all vår politik beaktar de långsiktiga konsekvenserna för kommande generationer. På samma sätt som vi och våra förfäder har fått leva i och vistas i den underbara svenska naturen med alla sina skepnader och skiftningar, måste våra barn och kommande generationer få ha samma möjlighet. Att leva av och med respekt för naturen är lika självklart. Det görs idag mycket som är bra för biologisk mångfald, men prislappen är hög. Hade vi haft normala invandringsnivåer de senaste årtiondena, då hade det inte varit något problem. Då hade pengarna funnits. Men på grund av den förda politiken har Sverige dragit på sig stora framtida kostnader. Det gör att det kommer att finnas ett betydligt mindre ekonomiskt utrymme i framtiden. Detta kommer att förstärkas av att vi går in i en lågkonjunktur, troligen snart. Situationen kommer att vara bestående i många år. Vad måste vi då göra? Jo, då gör vi klokt i att försöka finna kostnadseffektiva lösningar inom miljöpolitiken. Det gör miljöpolitiken robust i tider med sämre ekonomi och mindre ekonomiskt utrymme. Det är en hållbarhet i sig själv. Det handlar om att spara pengar på det som är mindre effektivt. Det handlar om att hitta synergier och att finna särskilt effektiva åtgärder att skydda och stärka biologisk mångfald. Biologisk mångfald handlar inte bara om avsättning av reservat. Mycket av den är beroende av aktivt brukande av jord och skog med varsam hand, precis som Runar Filper förklarade för en stund sedan. Det kräver kunskaper, det kräver ny teknik, det kräver engagemang hos brukarna och det kräver lönsamma näringar. De tre sista förutsättningarna glömmer många bort. Fru talman, tre sakområden som har fått för lite uppmärksamhet och där åtgärder effektivt skulle leda till skydd av biologisk mångfald är skydd av brynmiljöer, åkermarksinventering och invasiva arter. Övergången mellan skog och åker, så kallade skogsbryn, det ger livsförutsättningar för många arter om brynen sköts på rätt sätt, bland annat hotade arter. Dessutom har bryn en naturlig linjär utbredning och finns överallt i landskapet, vilket minskar risken för fragmentisering. En mindre ansträngning ger ett stort resultat. Den intensivt brukade åkermarken saknar idag miljöövervakning. Och det är en god idé att övervaka jordbruksmarkens biologiska status, både ur ett miljöperspektiv och ett långsiktigt produktionsperspektiv. Här finns en synergi. På så sätt kan man upptäcka långsiktiga förändringar som kan påverka biologisk mångfald och produktivitet. Det man upptäcker kan man sedan åtgärda. EU och i synnerhet Sverige har varit pinsamt sena på bollen när det gäller invasiva arter. Det är arter som har flyttats hit med människans hjälp och som har blivit ett problem för biologisk mångfald och för ekonomi. Det är ett av de största hoten mot biologisk mångfald. Till sist fick vi regler. Och nu är det viktigt att noga följa tillämpningen av reglerna och vara beredda att vidta åtgärder. I de här områdena har vi lagt förslag som ni ännu inte har anammat. Och det tycker jag är synd. Det finns även anledning att fokusera på lagstiftning som inte fungerar. Miljöbalkens regler om skydd mot slentrianmässig exploatering av jordbruksmark har blivit ett rundningsmärke. Det har inte fungerat. Och vi föreslår översyn och förändring. Och det är synd att vi inte fick stöd där av er andra heller. Gentekniklagstiftningen har vi pratat om. Den fungerar heller inte. Teknikutvecklingen har gjort den föråldrad. Lyckligtvis finns det en majoritet som inser detta. Och därför kommer riksdagen
imorgon med största sannolikhet att rösta igenom en revidering av gentekniklagstiftningen. Och i syfte att modernisera och göra den teknikneutral. Beslutet utgår från insikten att vilken teknik som en växt eller en annan organism förändras med inte är intressanta. Det är risknivån som ska få avgöra om till exempel en växt godkänns. Det som är riskabelt ska behandlas som riskabelt. Det som inte är riskabelt ska hanteras som att det inte är riskabelt. Det är logiskt och det är vetenskapstillvänt. Beslutet är egentligen självklart, men det är historiskt ändå. I och med att det sätter punkt för ett årtionde av tvekan i Sverige om vilket som är Sveriges inställning. Sverige sätter ner foten imorgon. Men det ändrar inte vår försiktiga hållning, om någon skulle tro det. Sen är det synd att riksdagen inte vågar ta ett ytterligare steg för att möjliggöra att svenskt lantbruk i närtid ska få verktyg till växtförädling som skulle föra upp Sverige till jordbrukets tätposition. Både ekonomiskt och med tanke på offensiva miljöegenskaper. Till exempel växter som minskar insatsmedelsanvändningen. Bara ett exempel, potatis resistent mot bladmögel, skulle minska körningarna väsentligt. Idag kan man i konventionell potatisodling tvingas göra ett tiotal körningar på fältet bara för att bekämpa bladmögel. Man sprutar svampbekämpningsmedel. Det skulle man slippa. Men man tar inte detta ytterligare steg. Därför att riksdagen avstår nämligen att rösta för Sverigedemokraternas förslag att pröva den gängse tolkningen av EU-domstolens otydliga dom om nya förädlingstekniker. Riksdagen avstår också från att rösta för vårt förslag att använda den undantagsparagraf som redan finns i befintlig gentekniklagstiftning för att pröva de allra mest okomplicerade produkterna. Tackar. Tack för det. Och på anförandet har repliker begärts dels av Magnus Manhammar, Socialdemokraterna, dels Jens Holm, Vänsterpartiet och dels Betty Malmberg, Moderaterna. Ordet går då först till Magnus Manhammar, Socialdemokraterna. Varsågod. Och sänka lite först bara. Tack för ordet, talman. Ja, här i kammaren trodde man att man hade hört allt, men så blev man förvånad. Plötsligt kan man skylla den dåliga miljöpolitiken från Sverigedemokraternas sida på invandringen. Det är en absurd tanke och hemskt att behöva höra det i den här kammaren som trots allt är det demokratiska Sveriges mittpunkt. Här skylls allt på invandringen från Sverigedemokraternas sida. Det är kanske inte helt oväntat men väldigt, väldigt sorgligt. Vi diskuterar miljöpolitik idag och läser man det som Sverigedemokraterna själva skrev om sin miljöpolitik i sin budgetmotion här i höstas så kan vi fundera lite grann på om det är deras miljöpolitik som är bäst eller inte. De hävdar att det är det. De skyller faktiskt inte på invandring just här, så det var ju skönt att se att i alla fall inte i text är det, även om du var här i tal. Ska man vara helt ärlig så hade vi väldigt många flyktingar som kom till Sverige 2015 och det bidrog till en ganska rekordhög tillväxt som redan var på gång innan men som stärktes ännu mer. Det gjorde att vi hade ett reformutrymme som gjorde att vi bland annat kunde satsa rekordmycket på miljön. Bara under förra mandatperioden så ökade antalet skyddade områden med 40% i Sverige. Det är enastående politik. Det är någonting vi ska vara stolta över allihopa i den här kammaren. När man läser det som Sverigedemokraterna skriver om det här så menar man att det är en skenande kostnadsutveckling inom miljöområdet i Sverige. Att man har då ökat från 5,3 miljarder 2015 till 11,8 miljarder då bara 2018. Så menar man att det är katastrof. Det är oerhört dåligt, menar Sverigedemokraterna. Man menar att, att man borde varit mycket mer återhållsam istället för att göra på det sättet. Och då funderar jag, läser man det så Sverigedemokraterna sen ska själva satsa här så ska man inte satsa någonting. Man drar ner nästan 4 miljarder på klimat- och miljöområdet. Och på vilket sätt, undrar jag, Staffan Eklöf, på vilket sätt kan Staffan Eklöf svara mig på vilket sätt blir miljöpolitiken bättre av den här slakten av miljöpolitiken som Sverigedemokraterna gör? Tack. Tack. Staffan Eklöf, varsågod. Ja, helt kort. Befolkningsökning ger en ökad konsumtion av välfärd. Det är en kostnad. Och får man inte människor i arbete så blir det inte motsvarande ökning av inkomsterna. Så enkelt är det. Och skillnaden oss emellan är att vi utgår från realiteter och det är en del av definitionen av oss.
medan vissa andra inte gör det. Om man tittar på budgeten, nu är det ingen budgetdebatt, men jag ska gärna svara på frågan. Om man tittar på de nedskärningar som vi gör. Vi gör nedskärningar därför att det finns behov på många ställen. De behoven kommer inte att minska, de kommer att öka. Jag försökte förklara det i anförandet. Och tittar man på de nedskärningar vi gör, miljöövervakning, Naturvårdsverket, åtgärder för värdefull natur, så ligger vi på samma nivå som regeringen låg på 2017. Så tycker man att våran budget är otillräcklig idag, så tycker man att regeringens budget 2017 var otillräcklig. Och då blir min fråga till Magnus Manhammar. Anser inte Magnus Manhammar att vi bör utgå från realiteter? Ska vi utgå från från något som inte stämmer? Tack, Magnus Manhammar, varsågod. Tack talman och tack för frågan. Frågan var om jag menar att vi ska utgå från realiteter, om jag tycker att det är viktigt. Självklart tycker jag det är helt avgörande. Det är ju därför vi är här. Vi ska förändra verkligheten och förhoppningsvis kunna göra den betydligt bättre. Realiteten som vi står inför just nu är, som flera av oss vittnat här, vi står inför den sjätte massutrotningen av arter på jorden. Här i Sverige sker det också utrotning av arter. Även om det inte är lika allvarligt här som på många andra ställen, så står vi inför en väldigt alarmerande utveckling. Den handlar om arterna, inte minst på grund av klimatförändringarna, men också på grund av den överexploatering som sker i Sverige. Och i den realiteten så behöver vi rekordsatsa på miljöarbete. Vi behöver rekordsatsa på skydd av värdefull natur. Det är precis det vi behöver göra. Och det har den tidigare regeringen gjort, och det hoppas jag också att den nuvarande regeringen kommer göra. Och det, utifrån att läsa det som står i januariavtalet, så vet jag att det kommer komma ganska mycket utifrån det jag kan läsa och det man kan höra där. Men Sverigedemokraterna däremot, de går ju till val och till och med driver då sen därefter valet på att man ska försämra miljöpolitiken. Att man ska dra ner 4 miljarder. Den slakten av miljöpolitiken som Sverigedemokraterna vill göra, den är lika stor som den slakt som Donald Trump gjorde i USA, som blev liksom utbuad av världen. Jag tror till och med den är större, den slakten som Sverigedemokraterna försökte göra här i Sverige. Konsekvensen av det som hände höstas och den budgeten som gick igenom var just att stödet för skydd av värdefull natur blev oerhört minskat. Det minskades med 52% om man ska läsa det som Naturskyddsföreningen säger. 52% har fått ganska stora konsekvenser för miljön. Länsstyrelsen säger själva nu på grund av de nedskärningarna att man inte kan ha en aktiv tillsyn för tillfället på grund av de här nedskärningarna. Det får konkreta konsekvenser i realiteten. Det tycker jag är det vi ska diskutera här. Jag tycker det är väldigt tråkigt att Sverigedemokraterna har en oseriös politik när det handlar om miljön. Jag tackar för ordet. Tack för det. Staffan Eklöf, varsågod. Slutreplik i den här omgången. Tack fru talman. Och tack Magnus Manhammar för frågan. För det första så minus 4 miljarder, det är ju en definition från din sida. Och från ledamotens sida. Och som vi ser det så är det en metodfråga. De stora nedskärningarna ligger på klimatsidan, som klimatklivet som är utdömt som ineffektivt av Riksrevisionen i stora delar. Och vi gör andra satsningar som inte ni kallar klimatsatsningar. Vi har insett att man måste ifrågasätta de metoder man har valt. Vi vill satsa pengar på u-länder som nu bygger upp sin infrastruktur och väljer väg mellan klimatbelastande eller klimatvänlig utveckling. Vi lägger pengar på teknikutveckling som kan få ett globalt genomslag. För ärligt talat, det vi gör i Sverige, det vi sparar i Sverige, kommer tyvärr inte att påverka klimatet på något sätt. Vi är ett alldeles för litet land och ingen kommer följa efter oss om de inte har mycket pengar och är dessutom en demokrati. Det jag har pratat om här handlar om att ha ett effektivitetsperspektiv på miljöpolitiken. Och det är väsentligt. Det är alltid bra att ha det, för man ska inte slösa med skattepengar. Men det kommer att bli ännu mer viktigt i framtiden. Och mycket av de satsningar som har gjorts och som vi har kritiserat och det vi har skurit ner, det har varit ineffektiva åtgärder. Och då har vi satsat istället på effektiva åtgärder. Och det är genomgående i vår politik. Och då kan man ju ha olika åsikter, givetvis. Men då ska man kritisera det på den grunden. Att vi tror inte att den
den politiken bra, utan vi vill ha en annat sätt att se det. Men man måste ändå anamma effektivitetsperspektiv på miljöpolitiken. Det har varit väldigt lite av det, den varan tidigare. Och alla, oavsett vad man tycker, tycker jag bör anamma effektivitetstanken på miljöpolitikens Tack. Område. Tack för det. Och då var det replikskiftet avslutat. Och ordet går då till Jens Holm, som då får höja sin talarstol igen. Ja, fru talman, jag studsade verkligen till då jag hörde Staffan Eklöf säga att vi har bristande resurser för miljöarbete på grund av för stor invandring. Och är det inte så, fru talman, att vi har bristande resurser därför att Sverigedemokraterna tillsammans med Moderaterna och Kristdemokraterna har röstat igenom en budget som halverar anslagen till biologisk mångfald och som dessutom avskaffar skatter för de rikaste, avskaffar skatter på det som är utsläpp på miljöskadlig verksamhet, flygskatt, Sverigedemokraterna vill sänka koldioxidskatten, dieselskatt och så vidare. Jag vill fråga Staffan Eklöf, varför lägger ni skulden för ett eftersatt miljöarbete som ni var inne på här, på flyktingfamiljer från Syrien och Afghanistan? Varför skickar ni räkningen till dem? Tack för det, Staffan Eklöf. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Jens Holm, för frågan. Pengarna räcker. Det finns jättemycket pengar, låter det som, när Jens Holm pratar. Vi kan satsa väldigt mycket på miljön. Men pengarna räcker inte. Vi har ont om pengar och det beror på den förda politiken, inte minst migrationspolitiken. Pengarna, det är väldigt uppenbart. Pengarna räcker inte till en vettig sjukvård, inte till polisväsendet, till försvaret, kommunerna. SKL själva skriver att man måste höja kommunalskatten med flera kronor för att få ihop budgeterna. Så pengarna räcker inte i Sverige. Det är svåra tider och kommer ännu svårare tider. Och då måste man prioritera. Och ett sätt att prioritera är ju att se till att varje politikområde är effektivt. Och effektivitetstänkandet har inte varit så närvarande i miljöpolitiken. Det är det vi inför. Och vad det anbelangar att flyktingar ska komma in i bilden här, att de ska klä skott för detta. Vi har en flyktingspolitik som hjälper flest. Det är nog svar på den frågan. Tack. Tack för det. Jens Holm, varsågod. Fru talman, jag håller med om att vi behöver prioritera i politiken. Det är inte alltid roligt att säga till bankerna att vi behöver en bankskatt därför att ni har gjort vinster på 100 miljarder kronor så ni kan bidra lite mer till välfärden och miljöarbetet. Ni är superrika, ni får bidra lite mer med en förmögenhetsskatt därför att vi behöver pengar till välfärden och vi behöver pengar till miljöarbetet. Det finns en princip som kallas förorenaren betalar. Det betyder att de som smutsar ner mycket, ja, de får också betala extra för det. Därför var vi i Vänsterpartiet med och införde flygskatten. Därför har vi en koldioxidskatt och därför har vi skatter och avgifter på andra verksamheter som smutsar ner. På alla de här områdena så vill Sverigedemokraterna att bankerna ska gå fria, de superrika ska betala lägre skatt, den som förorenar ska inte betala skatt för Sverigedemokraterna sänker de skatterna. Ja, inte konstigt att det inte finns några pengar till miljöarbetet i Staffans och Sverigedemokraternas värld. Jag vill ändå fråga, varför lägger ni ansvaret på de här flyktingfamiljerna som kom från Syrien, Afghanistan, människor som är på flykt ifrån krig och politisk förföljelse? Varför kan inte Sverigedemokraterna se att det finns resurser i det här landet och omfördela och tillföra resurser till välfärden och miljöarbetet som så väl behöver de här resurserna? Tack. Tack. Slutreplik, Staffan Eklöf. Tack. Jens Holm. Skattehöjningar, det är ett känt tema från Vänsterpartiet. Men där måste man ha både det korta perspektivet och det långa perspektivet. Vissa skattehöjningar kan ge pengar i det korta perspektivet, men kan ge förluster i det långa perspektivet. Ett exempel är jobbskatteavdraget som har skapat mängder av arbetstillfällen. Och sedan när man pratar skatter så måste man ju bedöma konsekvenserna av det man gör. Men de verkar vara underordnade ofta, anser jag, när Vänsterpartiet diskuterar skattehöjningar. Man bedömer inte konsekvenserna av
de skattehöjningar man föreslår som kan leda till, i det långa perspektivet, minskade inkomster för staten och ett sämre fungerande näringsliv och ett sämre fungerande samhälle. Ja, tack. Tack, och då var det replikskiftet avslutat och ordet för replik går till Betty Malmberg, Moderaterna. Tack, fru talman. Jag vill inte förlänga den här debatten, men i likhet med mina kollegor från Vänsterpartiet, Jens Holm och Magnus Manhammar från Socialdemokraterna, kan jag inte stillatigande bara smälta vad Staffan Eklöf uttryckte här tidigare. Att lägga skulden på flyktingar som strävar att komma iväg från umbäranden, svåra situationer, och lägga dem till last att det inte finns nog med pengar för en miljöpolitik. Det känns väldigt märkligt och det är häpnadsväckande uttalanden. Det jag dessutom tycker är väldigt olyckligt är att jag faktiskt uppskattar Staffan Eklöfs kompetens på väldigt många områden när det gäller inom jordbruket. Sakpolitiskt har ledamoten otroligt mycket kompetens, och också det som framgick av resten av anförandet om åkerbrynen. Jag tyckte i och för sig att man missade att uttala sig om lärkrutorna, frivilliga avsättningarna. Jag delar uppfattningen att miljöpolitiken kan bedrivas mer effektivt. Men jag vill bara med det här inlägget kraftfullt ta avstånd från den jämförelse som Staffan Eklöf gjorde i inledningen av sitt anförande. Tack. Tack för det. Staffan Eklöf, varsågod. Tack, fru talman, och tack, Betty Malmberg. Sverige är ett konstigt land. Det är märkligt att det blir den här reaktionen. Konsekvenser spelar roll. Moderaterna har allt mer närmat sig ett konsekvensetiskt tänkande. Och konsekvenser spelar roll i alla sammanhang, men utom ett. Och varför är det så? Givetvis måste man bedöma konsekvenserna av den förda migrationspolitiken också. Särskilt eftersom den är så otroligt kostsam. Och sen är det då, flera har sagt, upprepat ett mantra i det konsensusstyrda Sverige. Att jag skulle ha lagt skulden på flyktingarna. Det är faktiskt barock tanke. Jag har väldigt tydligt lagt skulden på röda och blå regeringar. Och nu förtydligar jag detta. Skulden ligger på röda och blå regeringar som har fört en felaktig politik i många år. Den ligger inte på flyktingarna. Flyktingarna ska hjälpas, och vi ska hjälpa dem på effektivaste sätt där man bedömer konsekvenser för dem och för oss. Och det har vi en politik som är den effektivaste att återkomma så på det viset. Och det är för att vi vågar se konsekvenser av allt handlande. Inte bara av visst handlande, utan av allt handlande som man måste göra. Tack. Betty Malmberg, varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Staffan Eklöf, för det förtydligandet. Det ger en annan bild av det som sades. Men lika fullt så var min upplevelse tidigare, och det som fick mig att reagera var det ord som uttrycktes i anförandet. Men självklart så får vi nu kanske låta det senaste ordet då vara det som gäller. Och visst spelar konsekvenser roll. Jag har ingen annan uppfattning. Det är väl självklart att vi, när vi har en politik, vi har ett ansvar för Sverige, vi har ett ansvar för det som händer i vårt land och på vilket sätt vi påverkar i andra länder och hur andra länder påverkar oss. Vi moderater är ju för en global närvaro och ett internationellt samarbete, därför att det har tjänat Sverige väl.
Men de konsekvenserna kan man sen inte bara i ett avseende, vilket jag då fortfarande liksom går tillbaka till, lägga till last på att det är därför vi inte klarar miljöpolitiken. Är det den argumentationen man för inom varje område? Är det därför vi inte får tillräckligt med bra resultat i skolan? Eller hur argumenterar Sverigedemokraterna i det här läget? Det är förvånansvärt och det är häpnadsväckande uttalande. Däremot så är jag för att man ska göra mer av samhällsekonomiska analyser. Det är ju någonting som vi moderater förespråkar och som jag tyckte var intressant att även Naturvårdsverket tar upp som ett alternativ. Och det är ju någonting man får göra för att värdera vart politiken tar vägen. Men att på det här viset såga en sårbar grupp jämst med fotknölarna, det känns inte anständigt, Staffan Eklöf. Tack. Slutreplik, Staffan Eklöf. Ja, tack fru talman. Och tack Peter Malmberg. Peter Malmberg hänvisar till en upplevelse. Och jag tycker det är anmärkningsvärt att det samfällt då, tre talare här, har missförstått vad jag sagt. Och jag tycker det är signifikativt för klimatet i Sverige. Och det säger mig att vi har inte kommit så långt faktiskt i Sverige. Vi är på väg ur ett väldigt dåligt debattklimat, men vi har inte kommit så långt. När nu personer kan göra sådana missförstånd och själva tro på det så hårt. Och detta skulle bara kunna ske i Sverige. Och jag nämnde i talet den utmaning vi har på invandringens område, den kostnad som den för med sig, för att det är den enskilt största faktorn och för att den systematiskt glöms bort av alla andra partier i alla sammanhang. Därför är det viktigt att lyfta det. Det är viktigt av demokratiska skäl så att medborgarna får se vart pengarna går och hur flödet mellan olika poster ser ut. Och jag tycker att det är lite... Ja, det är ett dåligt kvitto på dagens debattklimat, den reaktion som mitt anförande fick. Det är min slutkommentar. Tack ska ni ha. Tack för det. Då var samtliga replikskifte med anledning av anförandet avslutade. Och ordet för anförande går då till Rebecka Le Moine, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, vad spelar en fästing för roll? Många skulle nog likställa dess värde med noll, men vi vill gärna bevara både pandor och tigrar, vilket indirekt skyddar både mossor och sniglar. Specicism är inte ett påhittat ord, utan det beskriver våra värderingar angående livet på moderjord. Eller snarare, klarare, diskriminering utifrån arttillhörighet. Men vad är det för typ av extrem självgodhet som vi besitter, där vi sitter och försöker fatta viktiga beslut utifrån påhittade attribut? Fru talman, naturen behöver inte oss och det är ett grundproblem att vi inte förstår att vi är en del av samma system. Och tänk om det som är oansenligt faktiskt är helt ovärderligt för att förse oss med de tjänster som vi använder varenda dag. Det finns ingen naturlag som säger att den öppna marknaden följer populationsekologin. Det är snarare så, fru talman, att det är den förlegade ekonomin som vi har utrotat de 46% av antalet är ju med 46% de senaste 40 åren. Så vi slår alla hemska rekorden. Solidaritet, ja vad betyder det? Är det en känsla som begränsas inom vår mänsklighet? Eller kan vi känna empati bortom bortom homo sapiens som faktiskt tillåter andra arter dess existens? Människans misslyckade lek är ett världshistoriskt svek när vi inte kan förvalta planetens liv för det saknas ett genuint driv. När allt som gäller är att göra karriär helt oavsett hur det på planeten tär. Så medan de hugger ner skogen och dämmer upp vattendragen så fruktar jag dagen. När framtida elever sitter på biologilektionerna och läser att deras föräldrar var huvudpersonerna som satte punkt för de ekologiska interaktionerna. Det är därför vi måste börja utlära att alla värden är inte monetära. Om vi på riktigt våra utmaningar vill lösa så måste vi inse, fru talman, att våra meddata är allt annat än värdelösa.
Fru talman, ikväll handlar det om biologisk mångfald. Biologisk mångfald kan kännas främmande och akademiskt, men det är också grunden för hela vår välfärd. Enligt FN:s definition så handlar det om variationsrikedomen bland alla levande organismer. Så, det handlar alltså om alla djur, alla växter, alla svampar, stora som små, fula som söta. Från den lilla skalbaggen som ingen visste kände till, till den stora tigern. Biologisk mångfald är en förutsättning för levande ekosystem, ett kunskapsbibliotek och en gratis motståndskraft mot kommande miljöförändringar, såsom till exempel ett varmare klimat. Fru talman, runt 40-50% av dagens läkemedel kommer ursprungligen från växter. Det globala marknadsvärdet för medicinalväxter överstiger 60 miljarder dollar årligen. Skydd av skogsekosystemets mångfald är avgörande för insamlande av medicinalväxter ska kunna fortgå. För idag är cirka hälften av alla dessa växter hotade. Vi vet att naturen med dess rikedom gör att vi mår bättre. Redan efter 4-5 minuters promenad i skogen så sjunker vår puls och vårt blodtryck. Svenska folket säger att cirka 80% av svenska folket säger att det är nödvändigt för vår livskvalitet att få vistas i naturen. Cirka en tredjedel av maten som vi äter har pollinerats av bin och humlor. Och det finns forskning som säger att en förlust av pollinatörer skulle kosta runt 200 miljarder kronor årligen i EU. Men för den frågan, om alla arter måste motiveras genom en ekonomisk nytta för oss människor? Fru talman, jag tycker inte det. Och det är det som gör mig till miljöpartist. I vårt partiprogram så står det att vi anser att allt levande har ett egenvärde oavsett dess nytta för människan. Och för mig har det varit en resa att något som känns så självklart för mig är allt annat än standard i det här huset. Fru talman, hotet av förlusten av biologisk mångfald är inte lika välkänt som klimathotet. Och det är inte så konstigt eftersom att det rapporteras mycket mer om klimatet än om naturen. De flesta som tänker på miljö idag tänker antagligen på koldioxid. Men faktum är att den planetära gräns som är främst överskriden, det är förlusten av arter. Att arter kommer och att arter går är naturligt. Men det som är onaturligt är hastigheten som de försvinner idag. Det är alltså 100 000 gånger snabbare utdöende takt jämfört med bakgrundsutdöendet. Och det är helt klart så att det är vi människor som bär ansvaret. Idag består den landlevande biomassan till 35% av oss människor och cirka 60% av djur som vi äter. Det är runt 5% som är vilda djur utav den landbiomassan idag. Vi har möblerat om radikalt jordens yta och det har såklart påverkat väldigt många arter. Och ändå så vet vi inte vilka andra arter som vi delar den här planeten med. Forskarna gissar att det finns någonstans mellan 10 och 100 miljoner andra arter. Och vi har namngett och kategoriserat 1,5 miljoner hittills. Och om en art försvinner så är den borta för alltid. Eftersom att vi än idag inte vet vilka vi delar det här hemmet med så är det verkligen klokast att tillämpa försiktighetsprincipen. Fru talman! Den biologiska mångfalden är inte begränsad till ett enskilt land. Den biologiska mångfalden är något som alla länder ansvarar för. Och det säger konventionen för biologisk mångfald. Och vi tillhör ett av de drygt 90 länderna som har skrivit på den. Och det gör att vi kan inte fortsätta skjuta varg och motivera det med att det finns fler vargar någon annanstans. För att det är när alla länder tänker så som vi utrotar arter. Det är vi som måste skydda och stärka och återställa vår natur, våra ängar, våra sjöar, våra vattendrag och våra skogar. Många tänker nog spontant att det här är ett problem som handlar om vad som händer på andra sidan jorden. Men så är det såklart inte. I Sverige har vi mer än 4 000 rödlistade arter. Och trots att vi har ett miljömål som heter ett rikt växt- och djurliv som vi har haft 14 år så har vi inte nått det målet. Det område som de flesta länder misslyckats i den här konventionen för biologisk mångfald handlar om de finansiella resurser som ska användas. Och det är samma problem även i Sverige.
Och vad vi måste göra, och som Miljöpartiet är väldigt glada att vi fick igenom i januariavtalet, är skrivningen om att faktiskt höja anslaget för skydd av värdefull natur. Fru talman, det går förstås inte att lösa hela problemet genom skydd. Vi vill se ett samhälle där det lönar sig att jobba med naturen istället för mot naturen. Och det är därför vi i Miljöpartiet vill gynna de småskaliga, ekologiska och naturvänliga brukarna snarare än de stora industrierna som omvandlar naturer till monokulturer. Och detta är bland de största hoten mot den svenska biologiska mångfalden. Nämligen det storskaliga skogsbruket och jordbruket. För det är där vi har störst antal rödlistade arter. Men det är också där nyckeln finns för att lyckas vända de negativa trenderna. Det finns många skogs- och jordbrukare som idag går före politiken. Genom att frivilligt ställa om sitt brukande för att främja den biologiska mångfalden. Men för att få med merparten så ser vi att det måste vara lätt att göra rätt även i skogs- och jordbruket. Och vi i Miljöpartiet, vi vill använda vår politiska kraft och kreativitet för att hitta vägar framåt i detta. Fru talman, det största hotet mot livet på jorden är kanske ändå vår syn på naturen som en extra kostnad. Som hör ihop med föreställningen om att vi klarar oss utan naturen. Klimatfrågan är aldrig så populär som när det finns pengar att tjäna på kuppen. Men faktum är att vi måste investera i biologisk mångfald om vi vill investera i framtiden. Det kommer att kosta. Kommer att kosta flera miljarder. Och det kommer att innebära att vi säger nej till profit. Genom att faktiskt låta vattnet rinna förbi vattenkraftverken till förmån för levande livet i vattnet. Och det kommer att innebära att vi säger nej till avverkningen för att låta gammelskogens urdjur får stanna kvar och leva kvar. Och det kommer att innebära att vi säger nej till storskaligt fiske på arter som riskerar att utraderas annars. För om vi säger nej till detta så säger vi också ja till en blomstrande framtid och en levande planet. Fru talman, biologisk mångfald är också grunden för mitt politiska engagemang. Jag har jobbat med den här frågan utom parlamentariskt och sett hur engagemanget ökar dag för dag. Det finns nog egentligen ingen som är aktivt för en massutrotning av arter. Men ändå så låter vi det ske passivt i det tysta. Vi måste se till att den biologiska mångfalden hamnar högt upp i folks medvetande och högt upp på den politiska dagordningen. För det finns kunskap och det finns ett stort engagemang hos folk tillsammans med ett starkt beslutsamhet om att vi måste lämna efter oss en levande planet för framtida generationer. Men vad som hittills har saknats i allt för stor utsträckning är den politiska handlingskraften. Men med statsministerns regeringsförklaring där han deklarerade att biologiska mångfalden ska skyddas och ekosystemet ska värnas så tänker jag och mitt parti att det här kan bli ändring på det. Jag vill avsluta med att yrka bifall till reservation 9 och tacka för den här debatten. Tack fru talman. Tack för det. Och med det så noterar jag att det finns inte fler talare anmälda i denna debatt. Och då frågar jag kammaren om debatten med anledning av miljö- och jordbruksutskottets betänkande nummer 9, naturvård och biologisk mångfald. Därmed är avslutad. Svaret är ja.